vara snart. Men nu kör vi igång, för vi har inte hela kvällen på oss. Vi har ju Johanna som ska iväg. Ja, men alltså det är inte super... Alltså, det är liksom inte... Herregud. Jag kan också tänka mig, Johanna, att i de där lägena... Alltså, men jag kan tänka mig... Ja, precis. Att du har, jag har ett... Alltså, det är ett... möte faktiskt, men det är ett möte. Ja, viktig grej innan vi börjar är att öppna Nocco. Har ni, ni har ju fått Nocco? Ja, jag vet ju. Gud vad ni bresar. Vad sexigt det är. Mm. Det bresar så. Ja, det är så sexigt. Fast inte så mycket ändå. Men det är för att de har långa ben. Ja. Så Zlatan. Jo, kan jag tyvärr du? Vet du vad? Det spelar ingen roll. Jag vet exakt vilken du vill ha. Du vet du. Men jag, Per, men det kommer bli varmt här inne. Ja, men det känns som att vi är i ett omklädningsrum. Vi har ju snackat i 3 timmar och sånt med gäster innan. Ja, det har blivit lite okej. Alltså för att ni har mycket frågor eller för att de mycket pratar frågor. För mycket? Ja. Aha. Men är det mer fråga svar? Men har ni frågor? Det är det jag tänker idag. Alltså, det, har det är ju inte det roligaste som finns. Fråga svar. Ja. Och ni har gjort så många sådana. Jag tänker på, jag såg så här Min sanning till exempel. Och då blir det ju väldigt, alltså den var ju grym. Ja. Men vi behöver kanske inte prata om barndomen. Nej, här. Jag men det fan vad hemskt. Usch. Nej, verkligen. Men jag tror inte vi har någon barndom. Eller alltså, vi har en barndom. Men Tor hade gjort research och tänkte... Åh nej! Jag skojar. Jamen. Då har ni missat det innan. Vi har gjort väldigt mycket research. Har ni det? Men ska ni inte fråga något research? Då? Jo, men det är klart. Men nu har ni vi börjar så här nu. Jag tänkte att vi ska börja här. För vi måste börja med att prata om Johanna. För anledningen till att jag tror att ni ställer upp här ens. Det är ju för att vi har ju ställt upp för Johanna en gång. Jaha. För alltså, länge, nej men alltså Edwin, du förstår men, inte. I Västerås tiden? Nej, eller nej. Ja. Johnny Long, alltså, nyhet 24-tiden. Nej. Jo. Gud, jag dör. Det här inte 2010. Var... Nej, jag tyckte du sa 2010. Nej. Jag, kom inte du, eller vi kände inte varandra då typ. Jo. Gjorde vi det? Men vi, jo. När jag gjorde den här, när jag övning körde så, och hade gästen. Oh den är rolig. Det har jag sett. Det var ju en rolig idé, men det var ju fruktansvärda förutsättningar. Men du var bra på att köra. Tyckte ni det? Vi klagade ju bara i och för sig. Men vi var ganska roliga. Ja, men det var kul. Jag tyckte det var ett kul avsnitt. Ja, men då ställde de upp och fick sitta och stå ut. Ja, men det var väl jättebra. Fick du betalt eller var det? Nej, du var inte med. Jag märkte en rolig sak i titeln på YouTube. Står det det? Ja, det är en klassiker. Nej, det vet jag. Det var ju inte du som hade skrivit. Nej. Det var han som... Ja, jag är lite nervös. Kom inte ihåg. Jag behövde ha kopplingen nere, va? Jajamän, för att kunna starta. För att kunna starta. Oh, kan du inte ens det? Jo, men det var ju jätte... Ska vi verkligen åka med? Det var ju jättelänge sedan. Och gasen är höger. Ja. Jajamän. Aj. Jag går ut. Nej. Nej. Men det är bara att det kommer bilar här nu. Och den, akta nu för fan, det kommer bilar. Har jag på rätt? Ja, Johnny Loll. Och den ska ner. Just det. Ja. Är det på rätt? Akta stenarna. Åh, jag blir nervös av dig. Oj. Krille, vi hoppar ur. Okej. Okay. Men. Ja, det är en klassiker. Nej, det vet jag. Det var inte du som hade skrivit. Nej. Det var han som kör läraren. Ja. Men han har ju... Det, alltså, han är än idag... Alltså, i mitt hjärta. Vad heter han? Han var Josef. Bra. Vi hyllade honom också. Alltså, han var så duktig och lugn. Bra tålamod. Trygg. Så trygg. Alltså, jag har aldrig känt mig så trygg i hela mitt liv. Så att jag blev typ ledsen när jag tog körkortet för att jag inte skulle få träffa honom. Honom? Ja! Wow. Han åkte med mig till... Men det var inte i serien du tog det. Du tog det sen, eller? Det var uppkörningen. Ja, jag tog det typ 2 år efter. Ja, med Prim. Ja, du gjorde med, nej, med Shell, heter det? Shell. Ja. Eller? Statoil. Säger jag fel? Circle eller var det OK? Nej, Circle K var det inte. Det var Shell. Det var tror det? Jag ja, men det... Ja. Hörrni, välkomna. Vi har ju kört lite så också att vi bara snackar igång. Ja. Mm. Presentation. Ni behöver ingen... Nej, på marken. Då behöver man ingen presentation tycker jag. Man har sålt 3 Globen, behöver man inte. Hur många Globen är det sammanlagt? För ni körde Globen ihop och du körde Globen själv också. Och då tänker jag så fan vad sjukt att den här drömmen om att sälja Globen som många har. Ja, det är, det är liksom, är det inte lite tråkigt att det är så lätt? Jo, men det som var hemskt, jag gjorde 2 stycken i maj och sen gjorde vi i september. 2 Globen i maj. Ja. Men det som var när jag gjorde den i maj själv så gick jag på p-piller som gjorde att jag inte kände några känslor. Alltså jag var typ deprimerad typ. Så att jag kände ingenting. Starka varianter. Vad är det för p-piller? Nej, men... alltså, ska du ge någon tjej? Ska du dragarna nu?
Fråga mig. Nej, men jag kände ingenting. Nej. Så jag typ gick upp och var så här, men du var ju inte nervös innan heller. Nej. Var det när du filmade Netflix också? Ja, precis. För det såg ut som du inte kände så mycket. Det bara... Nej men jag gjorde jag gjorde typ inte det, för att jag bara typ förstod det, så fattade jag typ inte att det var så mycket folk där, för man såg typ inte det. Alltså för att man lampor och att man hade liksom en ear, så man hörde liksom inte publiken vad det säger. Vi hade ju mickat upp publiken in typ. Ear, varför har du in ear på dem? För att alltså det är så stor lokal. Alltså annars hade min röst hade ju liksom då hade det blivit liksom så. Lyxproblem. Men ja, verkligen. Men sen när vi gjorde Globen. Hade du kul då? Ja. Men då hade vi ju kul. Såg det inte ut som det heller då? Det var svårt. Jag var så arg och så jag var rädd för det. Super. Det blev ju jättekul. Ja. Men det roligaste var väl det sista vi gjorde i Malmö Arena med alltså 200 pers. 20 pers i publiken. Vi gjorde ju 8 arenor totalt. Ja. Varav inte alla var proppfulla kanske. Nej. Så sista var liksom en söndag kväll. Jag hade i Malmö. Corona. Du hade corona. Och det var 20 pers. Hela tiden hade du corona. Hur många var det på riktigt? Ja, men typ alla hade corona. Oh, men hur många var det på riktigt? Alltså 20. Ja, men det var vi kanske. Nej, men vad kan det vara? 3000. Oh, det är ganska lite i Malmö. 4000. 5000 sista. Hur mycket kom det in i? 14000. Men det var inte 3000. Jag tror att det var 8 typ 8-9 okay. i alla fall. Men det kändes alltså. Men vi har skämt alltid om att det var 200. Okay. Ja, men det var väldigt kul. Ja. I Globen var det fullt. Ja. Det här var Malmö Arena. Ja, jag vet. Men det jag menar, då är det okej att ha 8 i Malmö Arena. Ja. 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 Ja, alltså det är okej om man har 8 och om man har en. Ja. Då är det ju det är ja. Ja, men vi vill ju också göra sånt som ni gör. Alltså ja, vi vill ju åka ut på alltså på festival med disco och ja. Ni har så kul. Det verkar alltså, så himla roligt. Ja. Ni får följa med oss. Ja. Men vad ska vi göra? Vadå, ni har ju låtar, ni kanske kan gästa med dem. Ja, men tror... Shallow. Eller Feet. Shallow mellan han och hon. Ställningen ska komma dö då publiken är. Det skrev jag en gång till dig. Min mamma, hon hade ju sett på när du hade sjungit. Just det. Då fick jag ett sms att hon tyckte vi skulle göra Feet. Ja, ja, men jag tänkte på det med det här med sången. Just ni gillar ju båda att sjunga och du gör ju en seriös låt där. Ja. Vad är planen där liksom? Ingen. Alltså det var egentligen bara att jag alltså, har sjungit hela mitt liv, alltså när jag var liten. Sen har jag typ slutat med det för att jag tycker att det är lite tråkigt. Är det roligt att skratta? Ja, men typ. Och att det är så tråkigt så en tjej som sjunger. Alltså så, man gör så mycket. Alltså, nu ska jag börja göra musik. Alltså då kändes det så här, men det här känns lite skämmigt. Eller jag blev så här, tyckte det var skämmigt. Ja, men det hade varit om du var typ så här Shirley Bassey liksom, så bra. Liksom, för det, ja. De sångerskorna saknas ju idag tycker jag. Alltså så här gamla Bondlåtar. Idag är ju så här, Adele är ju grym och så här. Men de här som kommer in med såna här fjäder. Ja. Liksom är... Alltså gamla kärringar. Ja, men nej, men divor på riktigt. Alltså, på typ Goldfinger med Shirley Bassey. Sure. Och tänker att hon kommer in där i studion. Du tar kameran. Ska man ta kameran? Du gjorde det jag ibland. Ibland man säger något. Det är lite som The Office känsla. Ja, om man säger något kul. Hade det problem med Shirley Bassey. Ja, nej men och då var det bara så här att jag var så här, men jag ska vara i Globen. Fan vad fett att sjunga i Globen. Och sen har jag några av mina bästa kompisar som jobbar med musik. Så då var jag bara så här, kan inte vi bara göra en låt så får jag göra en i Globen och så släpper vi den och sen så är det typ. Ja. Men ni körde ju en till låt, den där Markolio. Den blev lite drev efter, va? Ja, just det. Ja, Ebba-låten. Ja. Mm. Ja. Den var... men det var typ mest... Men det var mest... kul. Ebba Busch. Ja. Alltså, vi Ebba Busch. Stod ju väldigt tydligt för det vi sa. Ja, verkligen. Men folk blev ju jättearga. Och det är liksom ett... Det är Lope Lakrits. Åh, Lakrits. Den tredje kommer jag bli. Nej, men den här är inte... Ja, alltså den... Förlåt att jag har det. Men kör för all del. Mysigt för att få in lite. Är det en äkta klocka du har? Eller vad säger man? Ja. Det var roligt. Äkta. Mm. Har ni alla äkta klockor? Ja. Vad är det för märken då? Men vadå äkta Rolex? Vi känner ju inga män på det sättet. Nej, det är faktiskt sant. Jag känner inga män. Nej, så inga män som har klockor. Det tycker jag är så tråkigt att ni inte känner några män. Då kan vi börja umgås Men vi känner inga Rolex män. Jag fick den här i present. Jag har inte köpt den själv faktiskt. Men den är Citizen. Men vem fick du den av? Ja, min tjej faktiskt. Nej, vad fint. Vem är hon då? Ida heter hon. Jaha, är hon syns? Eller liksom... Hon syns eller hon är aktiv? Är hon ibland? Här blir Rising. Thor tror att han svarar på en fråga om sin klocka och säger ja. Men det låter som att han svarar om sin flickvän. Hur hon, om hon är snygg eller inte. Och det här är ju såklart jättejobbigt. Så att
vi lägger in en liten notis här om det. Så att vi inte missförstår. För Tor tycker alltså att sin flickvän är snygg. Rulla vidare bandet. Jo, ja, helt okej. Okay. Ja. Aj, Tor. Aj, jävlar. Där får vi klippa bort. Hon är väl jättesnygg? Men jättevacker. Ja, roligt. Men är alla partners? Nej. Men hon var väl med i Thailand? Ja, hon var med i Thailand. Han har ju koll. Ja. Ja. Skitsnygg. Och du har Rolex. Nej, Omega. Omega. Jag men det är också Omega. Present. Jag fick av min mamma faktiskt. Nej, men vad har ni för mammor? Ja, verkligen. Är det jämlik eller? Nej, faktiskt inte. Nej. Så det, den betyder extra mycket därför. Yes, ja. Ja, och du har... Jag har en Omega, men jag har den här lite billigare varianten. Ja. Ja, men lite sånt jag... med cardboardband typ. Ja, det är den här blandningen. Ja, där man kan fiska med. Jaha! Ja. Wow! Det var roligt. Ja, det är jättegott. Vad är det för klockor? Nej, inga. Jag tänkte prata om det. Ni har ju blivit så jävla rika. Ja, ni kan köpa dem dyrast. Men jag kan inte ha klocka. Ja, alltså det är hemskt. Ja, jag ser, lesbisk hockeyspelare blir jag på en gång. Vit skjorta och klocka, då är jag liksom inne på Patricia. Men alla har ju frågat er, och gud vad ni har blivit rika, så det behöver vi inte hålla på och prata om. Men jag tycker ändå det är intressant. Det känns som att jag har kollat många på Infra här såklart, jag har gjort massa research. Det brukar vara lite min uppgift. Så jag kollar på gamla klipp och jag tänker, ni har grindat ganska mycket. Du var ju liksom i Nyheter 24 och här, och då har man ju verkligen grindat. Om man jobbar på Nyheter 24, då har man... Ja, på botten. Dock typ ett av de roligaste jobb jag har. Ja, jag kan tänka mig det. Alltså det var så för det var också så här, eller så här, för att alla var ju unga. Alltså så här, alla hade så pluggat journalisthögskolan och bara ville vara riktiga journalister egentligen. Men så blev det bara att vi men det var svinkul. Alltså jag har fortfarande kontakt med vissa av dem som jobbar där. Ja, och gjorde massa PO eftersnacksprogram och fick så här intervju. Ja, det var så kul. Ja. Så att jag fick bara... Men det var med Nyheter 24 det här också kom till det här som vi var med i. Eller ja, bilgrejen, ja. Ja, det var Nyheter 24 grejen. Ja, jag tänkte på det. För det kändes så när vi... Så det var det som var kul. Jag fick ju typ, alltså det var typ så här, har du någon idé? Så var jag så här, ja, men det var kul att göra någonting. Mm. För det var typ carpool karaoke så stort. Mm. Typ. Ja. Så här, det är kul om man inte har körkort. Typ. Ja. Att man typ övningskör. Men så hade vi inte så bra... Det var kul. Men vi kämpade på. Vi kan titta på det faktiskt till publiken här. Vilka var med mig? Antonija Mandir var med. Nej, vilka bokningar. William Spets. Herregud. Jag förstod inte hur jag fick med folk. Alltså, var helt... Jag fattar. Varför tackar ni? Eller hur? Ja. Vi har ju alltid gillat Johanna för att Johanna har gillat oss kändes det som. Hon skrev ju på Twitter en gång i tiden. Johnny Loll. Ja. Har du kvar den? Den tiden. Ja, eller raderat appen har jag gjort faktiskt. Ja, det gjorde jag. X idag. Jag orkar inte. Folk är så elaka. Ja, Twitter är ju bara hat. Ja, då blev jag såhär, men det här var ju inte kul alltså. Nej. Hat och cancel. Får ni mycket hat? Eller ni snackade väl lite om det på Biancas där någon gång? Ja. Mm. Alltså, men att Johanna får mer. Bög, typ. Ja, det är alltid bara hur vi ser ut. Jag får ju ganska mycket typ så. Jag menar att såhär. Ja, men folk tycker att jag säger för mycket så. Att jag är så. Ja, eller egentligen bara att jag pratar så folk är Det känns som att ni så här skakar av er det väldigt snabbt. Att ni... Ja, men vi driver ju också ganska mycket om det. Alltså vi kan ju också, om någon har skrivit någonting så kan vi också visa varandra och typ skratta och skämta om det i podden. Typ. Ja. Och tycker att det är kul. Det var ju någon som var det som skrev i Thailand att vi var på tjockisläger. För vi aldrig var bara massa tjocka på i vårt hus. Ja, förutom Kajsa. Ja, såklart. Ja. Ja. Oj. Nej men han håller på sig. Ja. Men så här, det är ju också så vi hängs ju aldrig ut på sån roll liksom tramsrans eller de här nej. För att vi är så himla tror jag. Ursäktande som vi är. Så att folk har liksom inte har ingenting på oss. Eller vad ska man säga? Nej. Ja, ni säger redan allt. Ja, alltså, ja det är verkligen. Och då är det så här, om det är det enda man har. Ja. Det är väldigt likeable känner jag. Jag tänker på det här med Globen. Ja. Alltså så här, så många Globen. För vi säljer ju biljetter till lite grejer och så. Och för oss blir det liksom så här, man börjar fundera på så här. Fan, det är inget bra om man jobbar med Ticketmaster. För då är det jobbigt att köpa biljett. Vet. Det är väldigt mycket man ska fylla i. Ja, men Tixter är mycket bättre. Aha. Mycket lättare att jobba med. Och då tänker jag så här, att vi liksom måste tänka på det. Och då måste man tänka på så här, hur jävla många det måste vara för att ni inte ens har tänkt tanken på det. Och ändå men så är det jag älskar Globen. Ticketmaster. Ja, det gör det. Ja. Alltså, jag har typ ingen åsikt om biljettsystem. Men AXS, är inte det bra då? Men det är väl det som är till. Eller är det något? Ja, skitsamma. Hur som helst. Det är smala ämnen. Vi är liksom ner på så hoppas att det inte ska strula när någon ska köpa biljett. Just. Då kanske de skriver mejlen och så. Och ni har tre Globen.
Men jag tror att det är mest typ, det är typ teatrarna, det är där det typ strular. Ja. Det är typ deras, alltså om man typ så säljer, ja precis, att det är typ deras, om det kommer in för många där, det är typ det som strular, ja, men inte då. Att den, inte att den dör, utan jag menar bara så här, alltså, att det är de har liksom inte pallar att hålla på. Den här bra. Men ni säljer väl jättebra? Ja, alltså, ja. Det säljs, ja, men inte som tre fan. Globen. Jag älskar men första ni hade gången. Kunnat Globen. Hade ni inte kunnat gjort Globen? Jo, det hade kunnat lätt göra. Ja, men så här. Ni har lite som jag tror att vissa artister kan få på Spotify. Att så här, man blir helt blind av att så här, vi har ju faktiskt ganska mycket streams, det har vi på, ja, på Spotify. Ja. Men och vi säljer ju biljetter. Men ni är liksom så där på att jag tror att vissa artister som får 100 miljoner på Spotify fattar liksom inte hur många det är typ. Aha, nej. Det känns som att ni inte fattar hur många ni säljer. Men det tror jag att vi är förblindade av. Ja, absolut. Alltså jag är ju sur, fast det har gått jättebra med biljettförsäljning så att säga. Ja, alltså, ja. Sur på den. Men det borde ju inte jag vara. Extra föreställning. Nej, verkligen. Ja, men där är du jätte, du är så dålig på att se. Men det är ju säger, du är ju så elak mot dig själv. Ni måste ju sälja, ni säljer väl typ mest i Sverige? Jo, men typ. Men vem gör mer? Ja, men Benjamin Karola. Så sålde ju stadion. Gjorde han det? Lexell sålde ju Skandinavium nu. Ja, och han ska köra hålet. Men ni kör ju för fan tre sådana. Och turné. Alltså, så här, var kommer alla ifrån? Ni kan vara på en kort lista av Sveriges absolut hetaste profiler just nu. Ja. Genom tiderna. Oj, wow. Men då, vi ser, men förlåt, om Bianca hade släppt att hon skulle göra en konsert så hade hon sålt ut 10 Globen. Det är möjligt. Ja. Men det är också Bianca. Men det är Bianca, alltså, Ingrosso. Med på kortlistan. Ja. Exakt. Ja. Men så om man tittar tillbaka. Jag kommer också att Markoolio sålde ut Globen när han var som hetast på typ 2000-talet. Mm. Och som jag också sagt till Markoolio när jag sa det. Ni var ju med i logen då. Då trodde han att jag menar att han inte är het nu. Han är ju ett geni på att hålla igång sitt barn. Ja, gud ja. Men det var så bra att han gjorde den här byggserien med mamma. Absolut heta såklart. 2000-talet där. Då sålde han ju Globen. Det är ju en sån här stor dröm. Och det är helt jävla overkligt att tänka sig att ni kan sälja så många. Jag fattar inte var alla kommer ifrån. Nej, men det gör nog inte. Finns än så många ungdomar. För ni är mycket ungdomar, men jag är äldre också. Men jag tror att det är från 20 till 45. Ja. Och just att det är kvinnor. Brett, ja. Och kvinnor har ju kanske inte haft så mycket att gå på, helt ärligt. Alltså, men också de är så lojala ju. Men har ju med killar har jag gått på rockband hela alla år. Ja, rockband. Alltså, ja, Metallica. Ja, men ni är en show. Humorshow är ju skillnad. Ja, absolut. Men alltså det är ju skitkul. Ja, gud ja. Jättekul. Men de är så lojala, det är det. Alltså, de är liksom... Och så köpsäkra. De har kastat pengar. Och vill ju bara se dyra biljetter. Och... Ja, svindyrt. Kostar korten. Ja. Träffar ni dem på stan och står och snackar med dem mycket? Ja, mest ute. Alltså de, det är mest att folk kommer... Ja, precis. Ja, okay. Det hörde jag snacka om i en tidigare intervju. Men jo, folk kommer absolut fram. Men det är absolut mest om vi är ute. Ja. Då kommer folk alltså fram ofta. Liksom. Ja. Jag blir så glad nu att jag också träffar, för att oftast poddlyssnarna är ju ofta så vita tjejer, 23 år. Mm. Men nu under min turné så kommer jag ändå fram så queera människor också som betyder mycket för mig att träffa. Ja. Mm. Att det liksom ändå fel att de också vågar komma fram. Ja, så, verkligen. Gud, jag tar upp en plats för dem. Ja. Men, ja. Jag tänker också på att som sagt, alla har frågat om så här rika och sånt. Och så här, att ni köper dyra kläder hit och dit. Men jag tänker på så här, ni känns väldigt rena. Alltså duschade. Ja. Oj, vad snällt. Jag kramade Johanna där uppe, det var bra parfym. Ja. Yes. Nej. Edvin, det känns som att du har bra parfym. Ja, jag är designer parfym. Men vi har precis hittat en ny parfym. Men när du går ut i så här läder, dyra skinnmaterial. Ja. Fast Edvin, du köper mycket mer dyra grejer än vad jag gör. Jo, men du är också jättemycket lika. Nej, det är. Nej, det här är fel. Det räcker. Det här är ständigt bråk. Men du är ju shopaholic, hörde jag. Hon är så fruktansvärt rik, den här kvinnan. Ni förstår inte. Men Edvin... Kolla på hennes bokslut. Kolla nästa år själv, efter din turné. Men, jo, men vi köper mycket. Vi köper båda dyra kläder. Men kör ni designer? Ja, men det kanske vi gör. Ja, dyra märken. Ja. Men det känns... Jo. Men sen tror jag att det drar iväg mer för mig. Ja. Och sagt också att det är för hållbarheten, för att komma undan. Liksom, att såhär, kan hålla den länge. Ja, miljön. Det är ju därför. Men, så här H&M? Ja. Hennes och Maurits. Jurf Avenue. Ja. Är ni sådana som går till butiken och testar och sånt? Eller beställer ni hem? Beställer. Så lång tid i butikerna. Mm. Ja. De ska ju göra till en sån upplevelse. Ja, jag hatar att gå i butik. Känner ni er uttittade i butik? Det känner jag.
Så att de, den som jobbar där vet ja, kanske vem man är och så. Men det kan ju lite trevligt att man kommer till med lite stammis. Ja, men det är lite... Så vet man vad man vill ha och så tar man fram det. Det är lite pin att testa en ful tröja som man känner sig inte passar. Så tänker man så, shit, ska han köpa den? Men går du inte in i provrummet? Jo, men om man tar den så kanske man... Du skriker att testa en tjock tröja utanför provrummet. Alltså att du bara säger, jag orkar inte gå in. Ja, jag går in. Du gör det? I provrummet, ja. Men, basketen. Vadå? Nej, men jag är så obsessed. Spelar du alla basket? Ja. Kan inte alltså jag är så intresserad. Och vad, spela basket? Nej, men hade jag passat som att spela. Jo, du kan få vara lätt. Nej, men jag kan inte spela basket. Kan du se dig med en boll i handen? Ja, nej, men det där är en bra jävligt bra. Rutan. Visa det där är. Var det? Nej, men gud. Det var nästan så bra tänkte. Ja, helt okej. Men vad är man då? Du är forward eller vad säger Nej, jag är guard. Jag är guard. Vi är också guard. Är det försvar? Nej, eller det är både om man spelar försvar också. Ja. Var är det den som dribblar upp bollen och styr spelet lite? Men spelar ni fortfarande? Nu spelar vi på kul bara med varandra. Fan vad roligt. Vi måste också skaffa något sånt där. Men jag vill spela handboll. Paddel kan ni köra, det är kul. Men ingen vill ju spela handboll. Men jag vill spela det är allt jag vill. Alltså jag vill sporta. Mm. Ja, men det, jag tror att det är svårt. Har ni gått på någon sport när ni var... Ska man boka hallar då själva? Ja, jag tror det. Gick ni på någon sport när ni var yngre? Du spelar ju handboll som... Ja, jag spelar handboll i typ 8 år. Oj, oh, jävlar. Ja. De spelade ju match igår ju, såg ni den? Nej. Kollar ni sport? Det var en thriller. Det var jämnt. Mot Nederländerna. Jaså? Ja, men jag såg på TikTok. Ja, det är EM nu. Ja. I handboll. Fan vad då? Ja, men alltså damlandslag älskar ju oss. Ja. Eller det här i handboll. De älskar oss. Ja, vad roligt. Det gör ju alla. Alla älskar. Det är det som är så sjukt. Alltså om man ska sälja så där många, jag tycker fortfarande det är så jävla sjukt. Alltså det finns än så många människor i Sverige som kan köpa biljett för de här priserna. Mm. alltså, men vad globalt. Vad kostar det att gå där? Var du där? Nej, jag var inte där. Nej, du var jag inte där. Jag var inte där. Ida var där. Hon är... Jaha, är det sant? Ja, och det är dubbelbokade som köpte biljetter till oss två. Just det, och så dubbelbokades det så hon fick gå själv. Hon tog med en kompis, tror jag. Men för att du var gigga, eller? Ja, det var någonting. Jag minns inte exakt vad det var. Det krockar ju alltid sånt där. Ja, tyvärr. Men hon köpte också biljetter till din show. Jaha, men då var, nej, för då drog vi till Thailand. Ja. Så då blev det också dubbelbokade. Men vad fan? Vi var i Thailand. Och då körde ni business såklart, men pojkvännen fick sitta där bak. Han fick sitta bak. Ja, det blev ju väl det blev en stor grej. Det är statement. Det blev ju det blev ju. Där är också så här vi såg grej då när folk tycker att jag är hemsk människa. Ja. Men han satt ju inte själv. Nej. Nej. Jag tycker du är rolig som gör så. Tycker du? Ja, ja tack. Ja, det blev en diskussion till och med när vi firade nyår. Jaha. Men gud, hur många var för och många var emot? Nej, men alla var ju för. Är det sant? Ja, men jag också. Ja, så här, vad fan, det är väl klart. Ja. Alltså, ja. Vi var ju också bara en mellanlandningsresa. Ja. Sen åkte vi tillsammans. Alltså vi åkte också ekonomi en lägg av resan. Ja. Ska sägas. Ja. Jag har lagt in ett skämt om det i showen. Yes. Jaså? Ja, jaha, river. Gör det. Härligt. Jag vill fråga er om show. För att Paul Ströbeck, det är också så kul. Vi pratade ju om hur vi lärde känna Johanna. Och Edvin, måste jag säga så här. Första gången jag såg Edvin, det var ju på Paul Ströbecks story. Och då tänkte jag så här. This guy. När var det? This guy. Oj, det måste ha varit jättelänge sedan, eller? Ja, men det är... Ni känner Paul från Ämt, eller? Han kommer spalla här snart. Nej, jag var på 4. Det kände jag redan men då. Men vi har träffats en gång på Breaking News. Ja, det minns jag också. När man kom och... När du jobbade där? Ja. Aha. Debatterade jag tänkte säga det också. Ja, apropå grindat. Du har också gjort... Och jag har sett massa så här... Du har sprungit på galor och varit sån här mick. Ja. Det var ju jättekul. Men gud. Det var ju förra året. Ja, men det är väldigt nyligen allting. Ja, det är 2020 det. Startades ju podden. Men jag trodde vi började den i 3 år, men vi har gjort den i 4 år. Mm. 200 avsnitt nästa vecka. Mm. Crazy. Oj, hur många avsnitt har du gjort den här? Det här 40... Wow. 45. Kul. Ja, vi ska också ha livepod snart. Är det sant? Men, men du har ju gjort... Vänta nu. Du har ju gjort lite stand-up. Ja, just det. Ja, det tänkte jag också prata med er om. För att den här känslan av att ha stått framför publik för att få skratt, det är ju jävla... Det är ändå en... känsla man kan relatera till varandra och prata om lite. Det tycker jag är väldigt spännande. Mm. Och just den här storleken av Globen. Alltså så här, man vill, det här intima är ju ändå jävligt nice väl? Mm. Eller? Mm. Är det inte roligare att göra liten än stor? Om man tänker rent hur det känns i en själv när man gör det. Jag tycker ju det.
Ja, och sen ursäkta, live var ju så, för det var ju så manus. Alltså, ja, så här, verkligen. Och där skrattade ju ingen heller. Så det... Ja, men jo. Ingen skrattade. Oj, ursäkta, va? Live. Var tyst. De skrev det i recensionerna. De på scenen verkar göra roligt. I alla det fall. Var ju en man. Men det är ju det viktigaste. Jan. Ja, Jan Helin. Ja, nej. Vi... Nej, men det är klart det är roligare med en intim lokal. Herregud. Ja. Samtidigt så är det ju såklart... Fast som du sa... Man märkte ju inga skratt i Globen på samma sätt. Nej, som man precis. Gör i en mindre lokal. Nej. Herregud. Det är tight liksom. Ja, ja. Och det blir ju inte den här, det blir inte utbytet överhuvudtaget på samma sätt. Mm. Man får ju ingen kontakt med Nej. Publiken. Det man tycker ser jag inte ansiktena. Nej. Nej. Nej, precis. Jag tycker att det är väldigt kul att få publiksnacka och sådär. Det är ju och det absolut roligaste. Då är det ganska, det är ju ganska svårt i stor lokal. Hör man inte ganska dåligt i Globen? Jag har hört folk som har varit på Globen och bara så här. Alltså, stand-up med in-ear måste ju vara sjukt svårt på det. Ja, det var jättespeciellt. Men det var ju... Alltså, det var ju... Eftersom att vi filmade också så var det ju bara så... Liksom, säg bara det som liksom, du ska säga. Och sen så går du av. Manus, typ. Ja. För det gick liksom inte riktigt att få in publiken på samma sätt. Liksom. Det var typ någon två Globen då? Ja. Ja. Så att det var någon gång man kunde höra så här, något utstickande skratt. Typ, för att vi mickade upp... vissa rader liksom, bara för att jag skulle få höra så att någon skrattade i alla fall. Jobbigt om det är någon som typ sitter och hostar då. Eller så här, jätte! Men det är ju jobbigt på det är ju jobbigt på mindre lokaler. Alltså jag spelar ju teater nu. Ja, det gör mycket och då grejer. Så, då är det som att folk som går på teater är ju, det är oftast lite äldre människor som går på teater och de har ju inte lärt sig att man inte hostar. Alltså mitt i. Liksom när det är tyst. Det har inte tyst. De på flygplanen där tror jag. Nej. För när en börjar hosta, då börjar en andra. Alltså då blir det som att det smittar. Det är ett tecken på att, att det är bra. För att folk blir nervösa på det som händer på scenen. Mm. Det är en sån grej. Jaha, spännande. Är det sant? Ja. Ja. De blir nervösa, man får en fysisk. Jaha. Så, men gud, jag trodde det var för att folk var gamla. Nej. Att folk bara satt och hosta. Nej, folk, alltså det är för att det är så bra. Okej. Ja, det är det. Det är det. Det är bra tecken. Ja, men alltid i min slutprata så börjar folk hosta. Jaha, nej. Och det är så bra. Har ni haft någon gång att någon har varit så här häckler? Ja. Va? Alltså när ni har haft show? För jag tänker, då köper man ju ändå en biljett. Dyr biljett. Ja, men inte men på någon... egen show, men på... Just det, du kör sådana där jävla Norra Brunn. Ja, och där kan du ju sitta någon jävel som har druckit öl så vill den vara med och vara rolig också. Ja, liksom. Men vad säger de då? Alltså så? Nej, men då kan det vara så att någon sitter och bara kommenterar. Man är så här, men vet ni vad det här är? Nej! Alltså sitter så, man bara såhär, okej, vad heter du då? Alltså, de vill egentligen stå på scen. Ja men typ, och bara är så, tycker att vi är där för att se Magnus Bettner typ. Och så kommer man upp och så bara, de är så, nej det här är inte jag ser. Men hur känns det att göra de där liksom, när de andra är med? Du är ju mycket större än dem. Ja. men jag tycker att det är väldigt, alltså det är väldigt roligt för att det blir så olika typ av publik. Mm, alltså att träning, man, typ. Ja. Men sen vissa är ju alltså oftast brukar jag fråga ganska fort vilka som är med så att man också känner att det kan bli lite samma vibe liksom. Men ibland är det ju svårt, alltså då är det ju bara så här, men det är satt redan. Får de sälja biljetter i ditt namn då? Klubbarna ja. Ja, alltså när de går ut med biljetter då vet man line-upen. Ja. Där måste ju du ha en rätt bra deal då i så fall. För att om du säljer 14 Globen i veckan så är det ju konstigt om de andra får lika mycket. Nej men alla får ju alltså så här, man får ju också betalt beroende på hur länge man kör. Alltså så att de som kanske kör 5 minuter, 10 minuter kanske inte alls får någonting alls. Och hur långt kör du då? Men oftast mellan 20 till 30. Ibland så blir det 30 till 40 beroende på om man kör sist eller. Har det gått riktigt dåligt någon gång så du har känt på scen eller du också på din show eller något att ni har känt så här, fan det här går ut helvete. Gud ja. Och så får man försöka vända det liksom. Ja. Ja, men det går inte att vända. Vad gör man då? Alltså då bara pratar man jättefort och går av. Alltså då är det bara så hej då. Ja, och sen så går man hem och lägger sig och mår pyton. Men har ni känt också att de skrattar för mycket? Alltså förstår ni? Men ibland kan det vara väldigt en full publik som är väldigt så taggade. Att de liksom, ibland kan jag känna i alla fall att, det liksom, att de skrattar per automatik. Ja. Att de skrattar för att de tänker att det ska vara ja, och de inte lyssnar det blir ju på så en lokal. Det är klassiskt om man också tycker om någon mycket. Att bara den kommer ut på scenen och bara hej. Så blir det såhär, där är han. För det kunde jag känna. Så här, jag, grabbarna här var ju med och filmade när jag körde. Men jag kände att jag vill inte lägga upp något. För det är inte lika kul på kamera som det är i
i rummet. Nej, men det är ju alltid, det är ju överenskommelse mellan, jag, eller tycker jag i alla fall att det som händer där och då, det är det som händer där och då, när det är live-publik, att det, liksom, det ska inte egentligen filmas. Typ. Och det kan också skrattas lite för mycket av att de typ sitter och bara, åh gud vad, alltså som ja, ni sa. Precis, ja, men så tycker jag också, alltså stand-up filmat är ju inte bra. Nej. Alltså det, det blir konstigt. Alltså, för att man, det är ju en stämning som byggs upp i rummet tycker jag. Alltså det är den som är rolig. Och att se det på liksom, det är som att se på sport. Det är också roligare att se live än att se på tv. Ja, beror på vilken sport tycker jag. Ja. Och, eller hur man sitter på om matchen. Om man har riktigt dåliga courtside live. Då dåliga platser på basket är faktiskt inte så kul ens. Men nära är det helt fantastiskt. Har ni suttit courtside? Inte courtside, men alltså det är bra. Är det? Men i Sverige, när landslaget spelar, då sitter vi courtside. Som Kylie Jenner. Ja, ja. Ja, det gör vi. Men NBA landslaget, vad säger ni nu? Basketlandslaget. Ja. Då sitter ni courtside. Ni ska följa med då. Jag vill bjuda in er till det. Vi bygger ju lite så här Lakers courtside där. Aha. Nej, vad roligt. Och det har varit skitkul. Men nu är det nere i Göteborg här i februari. Men när det är i Stockholm nästa gång, då ska vi stanna. Ja, men då det blir får man alkohol. Ja, det kan man få. Ja, det finns väl någon slags VIP man får dricka. Jag vill ju göra en sån här får man sitta med en mugg om man vill, tror jag. Ja. På hovet där, så när man går ut till omklädningsrummet, då vill jag bygga en liten, det finns ju ett litet så här mediarum där. Tänk vad kul att ha en liten DJ där. Och så kommer alla från kort så här in. Så är det en bingel. Och sen när spelarna har duschat och är klara, då kommer de ut och så går vi ut och festar. Jättekul. Det vill skit. Men är ni lite så stars i basketvärlden i Sverige? Det låter vi andra. Ja. Men vi kan säga vi är lite ambassadörer. Jag för basket i Sverige. Ja, det det finns inget jag vill bygga mer än basketen i Sverige. Mer än vår karriär. Kul. Ja, men det tycker jag är bra. Hur delar ni upp pengar? Ja, verkligen. Alltså på spelning och så. Mm. Där har vi en väldigt hemlig deal som Men vad säger ni? Men för vi har hört ett rykte. Ja, men det, säg det så kan vi se om det är rätt eller fel. Alltså att du får lön varje månad. Alltså, och att ni delar alltså ni delar med. Alltså för att ni sjunger och så och rappar. Och rappar. Ja men alltså, och så du får lön varje månad för att du är liksom med. Ja, inte riktigt. Nej, det skulle jag inte säga. Men vi gör ju väldigt mycket olika grejer. Johan och Krille gör ju det här heltid hela tiden. Ja. Och jag är med mer än jag behövs. Pluggar inte du också? Jo, för jag är ju annat också. Jag pluggar och till vad? Allt möjligt. Jag läser psykoterapi nu. Jaha! Nej! Vad roligt! Riktigt kul faktiskt. Så behöver ni prata kan ni gå till Tor. Ja, så ni kan snacka med mig. Och det känns faktiskt tryggt. S-U-K-I. Jag läste det först. Nu pluggar jag på SAPU heter det. Så det är en privat högskitröst. Målbrottet. Nu är det en så här högskola som jag läser vidare på. Ja. Men i alla fall så är det mer att jag så vi har olika bolag. Så jag fakturerar för grejerna jag gör. Ja. Så om du är med på gig, då fakturerar du för det. Jag fakturerar för gig. Så det är bara att jag och Johan delar på vår Okay. Men ni skriver ni alla, för jag blev absolut. Så bokad. Absolut. Jag gick in visst, pratade vi om det här nyss? Ja, i Thailand. För det var i Thailand. Vadå, de tar in någon lite. Just det. Går in på första gången i Nepa. Jag tänkte fråga det. Jag tänkte fråga det bara tillbaka. Du gjorde ju en låt här nu som till din show. Jag tänkte så här, varför vill du inte göra det med några riktiga hitmaker? Ja, men nu vet jag att vi gör våra låtar. Då kanske nästa kan alltså vara... fabulous. Men jag kommer gärna ha en session med. Ja, det vore kul. Session har vi dock inte. Jag gillar inte det. Vad gör ni då? Sitta och brainstorma musik är ingenting för mig. Hur? Jag har testat några gånger. Och vet vad de trodde? Då trodde de att... Jag kom med en sångmelodi så här. Jag trodde de att de skulle ändra den. Och jag bara... Men, ja, då gick Johan. Men, men du vill aldrig vara med och göra och skriva? Alltså, jag har aldrig... Musik är kul, så här, men det har aldrig varit intresse för mig. Så. Något jag har brunnit för. Det har varit kul. En väldigt bra dansare. Men alltså, vet du vad? Mitt värsta är att ha din roll. Alltså i den här. Jag skulle inte våga, för du ger allt. Mm. Alltså, ja, men du är så dansare och håller igång och liksom... publiken, alltså det hade jag tyckt var så, men det var så, Tor är du full? Det, tack så mycket. Tack jag skulle stretchar innan jag skulle sätta Tor som nummer ett i Sverige på just den rollen. Tack, men våga släppa lös. Ja, men så här, jag fattade, vi har gjort så sjukt mycket gigs, man har ju växt in i rollen. Men jag fattade tidigt att ska du stå på en scen, om du är osäker på scen så syns det som fan. Och då blir det jävligt pin. Så att även om man är osäker så måste du bara låtsas att du inte är det. Oh nej. Men är du oftast full? Nej. Va? Alltså jag hade behövt vara helt redlös. Nej.
Nej, bra. Men bra. De dricker ibland lite grann och ibland inget. Ja, bra. Det är lite som vi att vi... Tipsy. Någon gång har vi varit... Av alla gig så har man kanske varit full på, jag skulle säga kanske två, alltså full, ja. Full. Ja. Men däremot, vi dricker ju alltid lite. Innan. Det var lite. Ja, men det är full, full. För att ta alltså toppen full. Liksom. 14 kanske. Ja, 14 och 500 kanske. Hur många gig har ni gjort? 500? Något sånt. Ja. Men man märkte snabbt att det absolut roligaste är ju när man är så här förkrökskänslan. Att just det. Man går uppåt, så har man någon öl på scen och det blir så här, musik blir lite roligare, just allt det, blir allt kul. Allt kan hända. Och sen publiken, vår publik är ju ofta jävligt full. Ja. De sjunger ni alltid live? Ja. Alltså så här, men ljug eller, inte nu. Nej, men så här, helt trygg att svara på den frågan. Alltså så här, för det gör väl inte alltså folk? Så här, eller, vi är ju, vi vill ju att det ska bli party. Och ibland, så till exempel i en låt som har väldigt mycket så här klacksång och så här stark refräng, ja. Med sånt, då är det ju nice att liksom... alltså så här, vi har ofta så här helt tomma verser. Ah. Om ni fattar. Och sen refrängen, då vill man tryck. Vi har ju DJ liksom, så vi kör ju sådana lite så. Och sen ibland så har vi några som är så här, då när jag helt sjunger live en hel låt. Påminner lite om Michael Jackson faktiskt, när jag var på honom på History 97. Att han mimade ju många av låtarna, att han hade problem med stämbanden, men han ville ändå visa några låtar så att han sjöng några live. Ja. Och det tycker jag räcker. Först, alltså så här, vi ska ha kul. Ja. Men har du aldrig, för att det här pratade vi tror jag om i Italien, att du sjunger ju så jävla bra. Ja, alltså, tack så mycket. Alltså helt varför? Skrek första gången. Alltså, nej, men du har sån ton. Ja. Har du aldrig velat sjunga alltså så? Ballad. Vi har ballader på. Jo, men alltså göra en, alltså utanför det vet du. Alltså så här, göra en liksom. Solokarriär. Ja. Alltså. Jag har många så här, idéer som jag vill göra framöver, men en sak i taget liksom. Jag känner så här, det är ingen stress att och så jag låter ofta saker bara komma till mig. Så att om det kommer något som känns så här, ja, men det här känns kul, då kan man väl göra det, men det är så här, det är ingen så här jättedröm jag har att få stå och liksom vara sjunga från hjärtat. Det gör vi ju också. Alltså så här, våra låtar är ju oss. Alltså så här, jag gillar humor och jag gillar musik. Mm. Perfekt ihop. Och sen så... Mitt kan favorit man är när ni gjorde boyband akustisk. Oh, det var så bra. Det är länge sedan alltså, klass. Nej, men det var gåshud. Alltså, det var så... Har du hört det? Boyband. Men det verkar jättebra, men jag älskar första gången en EPA. Ja, men kul. Fan, vad roligt att du gillar den. Ja. Ni men borde ju komma på Berns också. Kan ni då? Kommer ni till Berns? 9 februari, men ni är väl på... Vad ska ni göra då? Vilket datum var det här? 9 februari. Ja, det vore avskrivet. Biljetterna är slut. Fixa väl får vi sitta och heter courtside? Jag tänkte också säga det apropå mobiler här, att jag har sagt det varje gäst hittills, att när jag sitter och kollar här så är det så här, ni vet när man är på restaurang och så skriver de inte ner vad man beställer. Det är någon så här hedersgrej att man inte ska skriva ner. Ja, för mig är det helt okej att skriva ner. Och det är lite samma sak här. Att jag vill att det ska bli bra. Så att om jag vill kolla, om jag kommer ihåg någon fråga, så kollar jag ibland. Ja, men det går så bra så. Jag hoppas det är okej. Ja. Jag undrar en grej. Ni pratar ju rätt så öppet om saker i podden, känns det som. Och ni bipar ju namn ibland, har man hört. Mm. Men har ni någon gång fått liksom riktigt mycket skit av den ni pratar Ronny om? Ronny Paris hörde jag. Ja, men det har ju... De hör av sig och det där var fan dålig stil. Mm. Eller så här. Det var en person som ville stämma oss, men det får vi ju inte säga. Nej, just det. Men hon, eller, kan men kan inte ni säga så bipar vi, eller får vi inte ens veta? Jo, ni kan säga så bipar vi, det är kul att höra. Mm. Men vi lovar att bipa. Hur kommer folk kunna läsa våra läppar? Ja, men jag så här. Nej, men vi sätter vi, för också. Aha, okay. Det fixar han. Det fixar du. Men det är ju för att hon vill ha lite snack då också, såklart. Ja, och det var ju inte en stämning. Hon skickade så, om ni inte tar bort det här kommer vi gå vidare med en stämning. Vad var det ni snackade om då? Ja, det kan vi också ta bort. Vi kan bara klippa bort det. Vi pratar, hon hade en affär med... Uff! Den är nice ju. Ja. Och då så pratade... Det där är det. Och bipade bara hans namn. För vi är rädd för honom. Ja, precis. Vi bipade inte hennes namn. Så då blev det liksom... Då blev hon jättearg. Hon blev jättearg. Ja. Oh, men så, folk har blivit jättearg. Men var det ni som avslöjade? Eller visste folk det? Eller hur? Ni hade hört det inside information? Det är just den klassen som bara går runt, som alla vet. Okej. Okay. Ja. Och sen Ebba och Markolio. Var ju Ebba och Markolio, ja. Men det är ändå sjukt, för att ni är så stora, så när ni snackar om något blir det ju som att det står i tidningen typ. Ja, så folk måste förklara sig. Vågor och... Ja, men det blir ju lite så. Men sen vet man heller aldrig vad det är. Att vi kan sitta och prata om någonting som vi säger så en halv mening.
och så blir det en jättegrej. Mm. Men sen sitter vi och säger någonting som vi tror kommer bli så. Ja. Och så är det ingen som bryr sig. Typ. Nej, kul ändå att det kan bli så. Ja. Mm. Ja. Ni sitter ju liksom, men det är också, nu då. Har ju också folk slutat. Alltså innan, när vi började podden, så berättade ju alla allt för oss. Ja. Alltså då, om vi var ute så kom ju folk fram och bara såhär. Alltså, nu har folk pratat om det här, det här. Fan vad sjukt. Men sen nu har ju folk märkt såhär, oj, de tar det verkligen upp det här. Ja. Så nu, nu har ju folk varit såhär, jag vill inte säga det här till dig för jag är rädd att det kommer komma på podden. Men har ni också märkt att folk typ är skönare mot er när de träffar er? För de vill att, eller de vill typ komma med på podden fast på ett bra sätt. Ja, gud. Absolut. Och det märks. Ja, alltså mycket influencer-personer. Ja. Som man bara säger, men du hade inte, alltså så här, för 2 år sedan så hade du inte sagt hej. Nej. Mm. Och nu kommer fram och bara säger hej, apropå kul. Apropå eran podd förresten, när vi pratar om andra. Ni pratar om oss ibland i podden. Mm. Det tycker jag om. Mm. Ja, det är kul. Och det känns så här genuint. Det kommer, jag känner att det kommer från Johannas håll att hon var ju liksom som sagt. Ja, genuint. Nej, men alltså, jo, alltså jag det när du skrev till oss. Älskar det du säger. Älskar det du säger. Framförallt en sak. Vad sa jag? Alltså du blev överkörd av Johan. Ja, just det. Sexy. Det var det bolaget. Nej, det var det, vet du. Men jag tror att det var bolaget och det vet du. Men jag tänkte angående det så var det en grej som var lite skum. För vi var ju ute, och det var ju typ bland det första vi pratade om i vår podd också. Det var så här att vi sågs ute och då hyllade jag ihjäl dig. Just och det gör ju jag, alltså jag menar ju allvar när jag säger komplimanger till folk. Och du trodde typ att jag drev, kanske var för att jag sa det typ 14 gånger att det är roligt när du pratar. Du så på Spybar med din så 14 så, gånger sa jag att du är rolig när du pratar typ. Jo, men alltså, du trodde, men, jag drev. Ja, och jag pratade om det på. Ja, det var, ja. Vad var du då? Det var efter något, det var typ efter Mello. Ja, så du kände dig lite mobbad typ. Ja, jag menar, ni stod där med bolaget och ni var jättecoola. Ja, var vi. Okay. Ja, det var ju den Mello-kvällen. Det var det, okej. Okay. Ja. Jag tänkte precis. Och du sa så, du sjö så roligt. Och så skrattade med, och jag sa, ja, men det var inte så. Jag menade allvar. Jag tycker det är riktigt kul när Edwin pratar. Ja, men det blir jag jätteglad. Jag blir så glad av det. Ja. Edwin är riktigt rolig när han pratar. Och jag tänkte, angående det, eftersom du också var med Mello, så jag tycker det var så kul. Jag kollade lite på när du gjort såna här Mello-reaktioner innan. Och jag märker att vi har ett väldigt gemensamt intresse här. I Mello? Ja, ja. Vi har ett, ja, när du pratar om Mello. Ja, ja. Du har ju också lett Mello lite grann. Ett avsnitt var det med Oscar Sia. Coolt hade varit om båda också, ni. Var det lite det så här kanske att Oscar frågade dig för att göra dig svartsjuk? Kan det vara så? Oh, bara dig. Alltså bara dig menar jag. Inte frågade båda. Inte fråga båda. Aha. Nej, jag tror han fick. Jag tror att det var bara så här, de hade ju typ möte då på SVT om vilka. Ja. Och så var det bara så, men typ så var han så här, jag hade tyckt det var jättekul att göra med Hanna typ. Och så vill ni var reda Mello båda två ihop? Det hade ju varit det bästa. Ja, det hade vi jättegärna. Ja. Ja. Varför har du inte frågat dig redan? Jag vet inte, kanske det kommersiella och dyra. För unga. Fast det hade vi kunnat gått ner i pris. Men jag tror att vi är inte så gillade av folk som generellt tittar på Mello. Nej, men precis. Alltså, nej, precis. Alltså, jag tror att så här, typ Anna-Karin 63 i Herkeljunga. Nej, då, men nej, men då det, är det tillräckligt alltså, många som gillar. Nej, alltså Facebook-personer som tittar på Mello, de gillar inte oss. Vuxna, så de hade bara varit så här, vad ska de göra där? Men alltså, det är också så himla tydligt uppdrag från Arthur, så det skulle vara så himla så stjärnorna skulle verkligen stå i rätt för att det ska funka med det också. Alltså så, i år satsar de på barn och i år satsar de på det där. Alltså, så. Det bästa skulle vara om de inte tänkte så mycket, tror jag. Ja, verkligen. Ja, gud ja. Men angående det här så tänker jag att så här, jag och Edwin delar en sak och det är att vi älskar Mello. Jag är ju... Hur är det med ringen i örat? Är du bög? Jo, men man undrar ju, Mello ring i örat. Jag är så straight så att jag är... Men det är väl vänster? Är det inte höger? Man kan säga, jag är så straight. Ja, men lite så. Jag tycker det är synd att jag inte... Har du legat jag skulle med man? Nej, jag har inte gjort det. Men jag skulle kunna göra det utan att vara orolig över att liksom... De som är homofober... Vad sa du? De som är homofober är ju liksom rädda att de typ... Det måste vara någon rädsla att de är. Och jag har ingen sån rädsla. Alltså de som är homofober är lite skumma. Det är väldigt dumt att vara homofob. För att det är ju... Det är konstigt att man bryr sig om vad... De behöver ju inte vara med där. Nej. Och även om de skulle råka vara med där så handlar det om vad man tänder på. Så att även om man sög av någon... Ja. Och så märker man så här efteråt att man inte gillar det. Då vet man så här, okej, jag var inte gay. Men om man märker att man gillar det, då har man ju till att man gillar det. Så är det väl vad är det med, varför vill du inte ha sex med en man? Alltså vad är det specifikt? Jag tycker killar är ganska äckliga. Du är väldigt ren. Så det hade kunnat funka. Men om du hade en ren man då? Är inte du ju ren också?
Ja, jag är ren. Ja, ja, men det är det jag säger. Du känns ju ren. Så vi skulle ju kunna testa. Jag, ja. jag testar gärna för att se. Ja. Och så kan vi filma gilla det också. Ja, exakt. Vi kan, ja. Vi kan väl gå ut bara. Ja. Jo, men jag tänker bara om du någon gång ska... Vi kan vara alltså, panelen ska inte, innan jag efter. Ja, som är med singer. Gissa vem som är vem. Men ni pratar aldrig sex i er podd. Jo. Ja, det blir podden så mycket faktiskt. Men nu byter vi ämne här, för jag har en viktig sak. Jaha, förlåt. Jag och Edvin har ju det här gemensamt. Du är väldigt fokuserad på Lady Gaga. Tycker du om det? Jag var ju på Gröna Lund. Jävlar! Var inte du där? Nej. Va? Så sjukt. Men jag var ju också 10 typ. Men jag har ju ungefär samma inställning till Michael Jackson som du har till Lady Gaga. Alltså, som när du blev testad där. Vad är det här för show? Alltså, så hade jag kunnat säga Michael Jackson. Men du är så Michael Jackson-fan. Ja, absolut. Men angående det här med Mello, eftersom vi har ett sånt här otroligt stort intresse. Du är ju väldigt bokad, men jag har förberett en liten inbjudan. Oj, va? Vad som händer nu? Shit, Johan har med sig rekvisita. Wow. Men alltså, du har alltså sett Michael Jackson live. Det är helt sjukt. Det är mäktigt. En liten inbjudan till Edvin. Oh. Va? Vad är det här för inbjudan? Vad är det här för gulligt? Va? Vad står det? Edvin och Johan. Oj, nej, gulligt. Men gud, vad gulligt. Kan vi sälja biljetter på det här? Välkommen till Mellokväll 2024. Valfri deltävling, förslagsvis deltävling 3. Gunilla, 17 februari. Fy fan vad gulligt. Men är du upptagen då? Och det kanske då det händer hela sex. Fan. Du får bli... Eller kanske är det inte bara i Mello. Jag ska kolla. Nej, förlåt. Jag tror att det är nu. Det där var en annan slags inbjudan också. Ja, men det är så snyggt. Jag tänkte säga det också. Jag är i Malmö. Det blir bara jag och Edvin. Ja. Men vad ska vi tre göra? Vi kan ha en egen. Ska vi ha en egen? Ja, så, men alltså, det här är gulligaste. Ja. Vad är det här? Har du suttit och klistrat hemma? Ja, igår kväll. Men alltså, se. Jättegulligt. Alltså, kolla vad fina. Det var kolla där jävla, vad heter det? Det är sån där, det är lite kliniskt. Det var en nice touch. Ja. Vad är det för märke nu? Var det en hårtork? Eller? Ja. Olala. Jag tror att vi kommer ha... Oh, wow. Jag märker att men jag du älskar ju detaljerna i alla jävla nummer. Det är precis som jag är, ni vet ju. Johan är faktiskt väldigt bra på mig. Vad är det här? Vi var ju med och då frågade de oss. Jag gillar dock inte så här, det ska inte vara tävling om vem som kan mest. Nej. Jag gillar ju det här för att jag gillar det. Jag sitter och pluggar. Nej. Så jag kommer ihåg utan att ha pluggat. Men du har ju bra koll på de som var med liksom för jättelänge sedan. Alltså, men ni brukar väl alltid ha mellokvällar? Ja, men det är finalen. Det är hos Frasse. Jag tänker jag är en del tävling. Frasse King. Men ni får gärna vara med på den också. Men gud vad roligt. Jag blir så glad. Men jag är i Malmö på turné. Men... Jag kommer ner dit. Kom till mitt hotellrum. Det kanske var kul. Fy fan vad roligt. Men är det inte dumt att ha show? Du borde ju sätta ditt schema utifrån. Jag vet, det är fruktansvärt. Jag insåg det för några dagar sedan att jag spelar varenda deltagare. Och final. Oj, gör det? Fruktansvärt. Ja. Gå på 19.00. Nej. Missar ju allt. Det är fint. Vad synd. Vi löser. Men det går av 21 i och för sig, så du har lite på att säga. Jag får se. Jag tror vi skulle ha väldigt bra snack kring... Men vad tror du då? I år? Ja. Danny tror jag. Du tror Danny? Ja, men det är väl dags. Alltså. Du skämtar. Han kommer inte vinna. Alltså med så här amazing. Man försökte göra comeback på den här Daddy Dam Dam. Ja, men den var ju så här. Då tog han ju ett mellansteg för att liksom slappna av lite och bara ha kul, du vet. Nu låter det ju som i alla fall när man ser så här låtskrivare och liksom satsning engelska. Ja, nu går han för Eurovision Championship. Ja, kanske. Han ska plocka hem en ring nu. Ja, men jag tror inte han hade ställt upp om inte han tänkte att han kommer ta det här. Who knows? Det har inte gått så bra tidigare. Jag tror fan inte att det kommer gå. Har ni varit med ägd? Alltså, ja, men angående vad då? Inte gått så bra. Alltså han med Amazing. Vilket år som helst, utom det året, hade han ju vunnit. Absolut. Loreen var ju jävligt... Han hade men kommer inte han vinna då? Han den här Kim... Han är... Han är Dark Horse. Det är kul revansch för Danny. Men då... Gunilla ska bli jävligt intressant att se faktiskt. Också Fröken Susk. Det kanske är läckt. Nej. Ja, vi tror stenhårt på Gunilla. Ja, jag vet. Det är så. Ja. Nice. Ja, men jag såg i deltävling, hon går väl ut sist också. Det brukar eller gör hon det? Nej, det tror inte hon gör faktiskt. Deltävling 3. Ja, men hon är inte den sista som. Jaha, nej, det kanske inte är. Okej. Det släpptes ju nyligen. Nej, Fröken Snusk var det. Ja, precis. Ja. Och Gunilla har ju låter ju skriva den här badpojken. Han är ganska rolig faktiskt. Men det är så många såna, alltså det brukar ju oftast vara en sån artist som är lite så. Alltså Sean Banan, alltså så var vi en sån. Ja, men det var det. Ja, men och sen vad var det förra året? Alltså Björn Ranelid var ju bra också. Ja, Ranelid var skämt. Men nu är det så många såna med. Att Fröken Snusk, Huja, säger man så, Huja inte. Nej.
Är inte de med? Nej, nej, de var fan inte med. Jag trodde också det. Samir och Viktor. Men hon, Samir och Viktor is back. Samir och Viktor och hon, alltså... Ah, va, aha, det var bara att Aftonbladet gick ut med att de skulle Lia vara med. Larsson. Ja, men de skulle, Lia Larsson. Ja, ja, okej, okay, ja, ja, ja. Känner ni henne? Vi har träffat henne någon gång, några gånger. Ja. Ja. Det är faktiskt jag tycker det är kul också att Carina Berg är med och sen att Björn Gustafsson ska vara ja. Det är bra för det har ju varit inte just din säsong kanske, men det har ju varit lite så här tråkiga. Det har varit väldigt barn. Nej, men så här, kan barnvänligt. Kan de inte ha en riktig stjärna liksom som leder varje år för att, och i år känns det som att de tar in det. Verkligen. Det är så kul med Carina. Det känns som att det är lite så här gamla Mello. Ja. Alltså att det blir så. Men hon kommer vara lite snuskig typ. Alltså, det och bra också fabulous. Efter Loreens seger liksom att gå ordentligt med det här. Hade ni kunnat vara med alltså, som artister i Mello? Ja, jag tänkte fråga det också. Ja, det hade varit nice. Varför, hade varför inte? Jag tror att det hade gått jävligt nej, bra. Men, vi bara men skriva det... på Insta, rösta på oss. Ja, fest. Så får tillsammans menar ni? Ja, vi skulle göra, aha, tillsammans. Ja, ursäkta, varför inte? Live-looken liksom. Ja, fast hade... Lady Gaga-nummer. Jag vet inte. Det nej. Ja, men ni hade ett alltså, jävligt bra nummer. Var för sig hade gått bra. Ja, men för sig men hade man... Jag hade ju heller då gjort med dig. Du hade varit snyggt liksom, avskalat mikrofon och jag... Ja, verkligen. Ja, men, jag har haft in 500 dansare nakna. Ja, men det kan ju blanda. Full, du vill göra så i versen. Ja. Och så kommer du på refräng det värsta jävla teamet. Nej, jag hade röstat 100%. Men då får vi vara med och skriva kanske så att det blir en hit. Men kan vi inte skriva, kan inte skriva en låt? Det vore skitkul. Ja, men ingen... Ja, men då... Ingen snusk. Vi är väldigt inne nu med snusk. Ja, ja. Det är ju det. Ja, det är nu får vi kanske tappa lite. Jävla roligt, ja. Ja. Fråga på det. Ja. Ja, men det vore ju skitkul. Ja, ja. Men ni pratar aldrig relationer och sånt i den här podden. Alltså jag tycker det är så intressant. Jo, men vi pratar ju just att, nej, vi dejtar inte. Tor har ju tjej. Du har tjej. Och det pratar vi faktiskt om. Ja, vi snackar mycket om det. Om Tors, till exempel berättade ju Tor där om en mista på julafton. Ja, ja men det såg jag. Ja, inte bra. Ja, men vad var det nu igen? Nej, men vi sa att vi inte skulle köpa julklappar. Ja, men just då så gjorde hon det. Och så såklart ska man ju köpa ändå. Ja, men det är klart. Ja. Och jag är ju dum ibland. Mistake. Men fy fan vad alltså jag har blivit ännu kärare. Om man inte hade fått. Ja, och var så, vad gulligt. Mm. Om du inte alltså, hade fått. Kille. Jaha. Ja, ja men okej, det kanske var vad mistake. Fick du av henne? Jag fick en mössa och pyjamasbyxor. Ja, men vet du vad? Då hade du kunnat köpa en halsduk liksom. Ja, alltså så, bara ja men det så. Skulle jag ju. Symboliskt. Men vad tänkte du innan då? Var det liksom så? Nej, det är klart fint det ska. Det gick det ändå igenom huvudet lite lätt att så, ska jag ändå köpa något? Du rådfrågar nej, liksom. Alltså jag tänker att säger man något, då kör vi på det. Men man har fått lära mig förlora om man, hade köpt något. Men hon blev men hon, inte arg? Men, nej, det blev hon. Ledsen. Hon trodde ändå att du när skulle. När vi snackade om det i podden så tyckte hon att det framstod som att hon blev mycket ledsnare än vad hon egentligen blev. Men hon känns så cool. Så hon... Vad sa du? Hon känns så cool. Alltså hon är liksom lite så kär. Men skitkul i Thailand att ha med. Hon är också basketspelare. Nej, är det sant? Är det okej om jag tar en paus och bara kissar lite? Ja, det går bra. Ska vi fortsätta då eller? Ja, vi kan sitta kvar. Men gud, då kan vi prata om hans homosexualitet. Ja, men jag tror nog att det där var nog mer än en inbjudan till. Ja, men jag tror det. Du kanske ska följa med. Men Johanna, för ni, du och Jo... Eller det kanske framförallt du med som har pratat. Alltså, ni har gjort intervjuer, alltså nu vet inte jag, det kanske har varit driv. Alltså ni har gjort intervjuer om relationer och sådär, att ni har varit såhär, men vi vill inte ha någon tjej typ. Alltså har det mest varit så för att ni inte pallar frågorna? Nej, men var, det var väl mycket frågor om det ett tag och sen så vi fick alltid sex kändes det väl alltid som att alltid sådana frågor, så kändes det alltid som att normen var att man skulle ha eller försöka träffa en partner, så vi ville väl liksom öppna dörren lite för att man kan det var alltid så här, varför man har inte flickvän. Jaha, okej, men alla vi var singlar länge. Det där är din första riktiga typ kan man säga flickvän i vuxen ålder i alla fall. Och Johan har ju haft tjej ganska nyligen. Ja, men han har haft många tjejer. Nej. Många kända tjejer. Ja, men det är väl det kanske. Det är sådana ja, det kanske är det. Men inte så många faktiskt. Ja. Gud vad många kända han har sex med. Jo. Och nu är det din tur. Ja, alltså jag är så taggad. Jag måste göra mig i ordning. Men jag tänkte, vad har du för killtyp? Oj, vad svårt. Det är du bättre på att svara på, tror jag. Jag vet inte. Du säger ju alltid att om jag visar det så fula. Nej, men du, men alltså, finns det något drag? Om du visar killar som du är taggad på för dig,
Finns det någon röd tråd i dem han visar? Nej, men så här är det ju. Jag gillar killar från Mellanöstern. Får man säga så? Ja, absolut. Ja. Men Edvin visar också alltid... Alltså jag tror också att du sänker dina krav så mycket för att du... Men de är inte så... Nej, jag visar så en bild på en modell. Nej. Typ, han är så ful! Nej. Du, men ta inte upp fart nu. Nej, jag vet. Johanna. Nej, det ska jag inte göra. Men det där, det är ju... Alltså, under din nivå vilka, på ett sätt. Vilka då? Alltså, ja, men jag ska inte säga det här nu. Exempelvis då... Vi kan ju bipa. Alltså då, den här Snapchat-killen. Han... Gud vad du är. Så under din nivå. Ja, men Edvin fattar inte att han är snygg. Nej, men det är jag ju inte. Alltså det är det. Nu känner jag mig som hon. Jo, men du förstår inte att du är snygg. Så att då tänker du alltid att du behöver vara med fula killar. Nej. Ja, men jag tror vi har olika killsmak. Ja, det, absolut. Det har vi. Men gud vad elak. Ja, men det har vi ju. Ja, men det har vi ju. Ja. Jo. Ja, men du vill ju ha en man. Ja. Ja, en liksom stor man. Mellanösternman. Ja. Okej. Ingen liksom pojke. Nej. Nej, exakt. Ja, men det är bra. Och du vill ha pojkar. Jag vill prata om min killsmak. Ja, min kille han är lång, så han spelar basket. Okay. Ja, han är pojke. Men han har pojkeutseende. Ja, men vi har ju träffat han. Han verkar vara trevlig. Ja, men har han ju. Eller vi har hälsat också ute på Spy. Jag tror i Båsta också. Ja, på Spy och i Båsta. Pino hade varit en annan kille nu. Ja, verkligen. Fuck, helvete. Nej, men han är otrolig. Väldigt lång också. Väldigt. Hur lång är du? 1,98. Ja, han är lite kortare. 1,82. Jaha, kan man, det går bra att spela basket då? Ja. Ja. Hur var det kortaste? Alltså, vissa är ju jättekorta. Det är ingen fördel. Nej. Men det är en position där man ändå ska vara lite så här snabb och smidig. Ja. Och där är folk ofta mellan typ så här 1,80 och 1,90 och lite längre typ. Ja. Ja. Sen så kan man ju, alltså är man lång så är det såklart en fördel. Ja. Mm. Ja. Om man kan röra sig och spela. Mm. Mm. Ja, såklart. Herregud. Men vad har ni för tjejsmak då? Stora bröst. Mm. Nej. Framförallt. Det kommer jag ihåg att jag svarade en gång i en intervju. Det var just East FM eller vad fan det är. Det är början av det vet om man säger så. Så tänkte man att man kunde säga vad som helst. Mm. På skämt. Precis. Och så frågar de så här, vad tycker ni är viktigast hos en tjej då? Stora pattar typ. Eller pattarna sa jag. Ja, det är väl pattarna. Bara för att man drev med att man skulle vara så liksom ytlig och tråkig. Och hon gillade inte mig efter den kommentaren. Men är det så fel att vilja ha stora pattar? Men det är inte min små. Så det var ju bara på skämt. Men vi små taxöron? Eller vad vill du? Man ska äga det man har. Okej. Om man är platt och så äger man det ju. Men hur är det? Okay. Just det. Va? Ja, alltså sure. Men jag ja, men okej, ett seriöst svar då. Vad var det seriöst? Nej, men jag tror typ inte på det. Eller på tjejsmak. Nej, men nej, men inte tjejsmak, men mer såhär, okej, om ni hade, om ni ska dejta, vad ni vill dejta för typ av tjej? Alltså man ska bara matcha roligt personlighetsmässigt. Ja, jag skulle säga en skön tjej. Mm. Alltså, inte sån som vill bråka. Mm. Nej. Det skulle jag säga. För den energin har ju vissa ganska tidigt tycker jag. Alltså de kan bli sur. Om man har setts en gång och sen så kan man inte ses den andra gången, så kan man märka att det blir en sur stämning. Aha. Istället för att säga, men vi tar det nästa vecka eller någonting. Okay, det tycker jag är en jätteviktig grej, oavsett hur snygg eller skön annars de kan vara. Men just den där dramagenen, den är för mig en stor röd flagg. Lättsam typ. Men jag tycker det kommer ner till om man har kul när man snackar med varandra. Ja, annars funkar det väl inte riktigt. Alltså, det är väl astråkigt. Alltså. Mm. Sen utseendemässigt, alla vi har väl träffat olika typer av tjejer hela tiden, så där finns det nog ingen riktig. Jag går igenom red flags hos tjejer som jag känner, fast i min show. Mm. Jag vill inte avslöja för mig. Jaha, men du kan alltså säga stand-upen? Ja, eller kan du inte säga en då? Det är inte av dem. Nej. Men har du någon mer då? På vad? Har du ingen mer? Ja, men det är en liten lista. Jag vill inte avslöja hur lång den är heller, för det förstår jag lite. Men gud. Jaha. Det tar skämligt där. Men, men om du, alltså, om du har någon annan utöver dem? Nej, men seriöst så är det väl som vi sa där, så här att dramagenen är en red flag. Och tidigare har jag kunnat bli så här kär för snabbt. Ja. För att så här trauman som jag har jobbat bort nu. När man liksom så här blir kär på fel sätt. Mm. Och liksom någon slags rädsla och förlora känsla. Ja, just det. Ja. Mm. Nu tror jag att jag för första gången i livet verkligen kan ta mig tid att börja gilla någon. Alltså okay, så under lång period. Mm. Och det är därför jag då för första gången i livet kan titta på det här med red flags. Och det är det jag då listar i min lilla show. Ja, okay. Underbart. Ja. Mm. Har ni några? Nej. Red flags? Ja. Jo. Nej. Men vad? Alltså så...
kom och testa. Men man har väl många, alltså så kontrollerande. Ja. Även jätte, alltså så vill veta vart man är när man kommer hem, vem man är med. Man inte när det blir över, alltså men det är klart man vill veta så här. Var är du Edvin, så hade jag blivit så glad. Det är ingen sån fråga. Jo, men alltså om det är så, jaha, vad gör du där? Så här, varför är du med den här personen? Eller jag äter alltså, mat. Alltså, det vill bara svara, jag måste vara så komplicerat. Jo, men att det blir så, att det blir kontrollerande hela tiden. Nej, men det gillar inte. Ja, men sån, det finns ju ganska många såna killar, känns det. Ja, absolut. Ja. Och det går att jobba som bort. Vill att man ska ha på karta på mobilen hela går tiden. Går jobba bort. Ja, precis. Mm. Ja. Healing. Ja, men, ja. Nej, men det är inte du och Adam plats? Vidare ja, men det plats. Kan man väl göra. Jo, det har vi. Men det var... Jag vet inte varför vi gjorde ha det. Nej. Men du får inte säga, vad gör du där? Hallå, svara. Nej, gud, nej, absolut inte. Det är jättehemskt om det är på ett fel sätt. Ja, men jag tror att det också, har man också en hälsosam relation så vet man ju oftast. Ja, vad alltså, han är. Eller så här, så, men det är inte som om man är ute själv med sina kompisar. Att så här, har varit där nu? Vem är du med? Alltså, när kommer du hem? Alltså, det är ju hem. Och fråga liksom, om ditt ex är där och sånt. Nej, får jag fråga en helt annan sak nu? Ja. Bara för, och mer här. Alltså, ni båda känns ju så här otroligt tacksamma för er framgång. Gör ni lite så? Ja, ni är ju, det är bara osa. Det bara kokar show. Kokar här. Ja, ja, ja. Ja. Och då undrar man liksom så här. Eftersom vi också har sett er innan, så undrar jag så här, mot fans och sånt som kommer fram, ni sa på krogen och sånt, är det klart det är en annan grej, men kan ni någon gång känna att det blir för mycket och kanske ni någon gång då har varit liksom så här, nästan lite otrevliga för ni orkar inte mer nu? Eller är ni alltid men jag skrek ju nej till en kvinna i McDonald's drive-thru. Ja. Men jag sitter i min bil, tjock som en fucking komet, och så ska jag ha beställt alltså Big Mac. Ja. Ska hon ha en bild på det? Det är ju fruktansvärt kränkande. Ja. Då sa jag, nej, vet du vad? Nej. Ja. Nej, rätt, nu räcker det. Du rätt, ja. Men du var lite sur när hon frågade ändå. Nej, men jag var så, först frågade hon, är det du som är Edvin? Så nej, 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 nej. Och så började jag gasa iväg. Men så, jo, det är du. Och så sa jag, nej. Kändes och så var jag så förlåt, för jag fick ju jättedåligt samvete. Jättedåligt ångest. Ja. Men herregud. Mm. Kan man inte ha lite manners? Nej, men ibland... Ja, men manners, för, jag var med en gång när jag var barnvakt åt min systerdotter. Och hon, då var hon 4 år. Och så var vi på Ikea och skulle så här, hon skulle äta köttbullar. Alltså så. Mm. Och då kom det... Jag vet inte. Nej, men och då så var hon... Alltså, och hon kan vara lite så alltså, skygg typ så här. Alltså mot folk hon inte känner. Och då kom det fram, alltså då kom det fram en kvinna och hennes son, men han var väl typ 17 typ. Oj. Och då blev ju hon, alltså för att hon fattar ju inte riktigt så här, varför det kommer fram folk. Och så hon blev liksom jätte, alltså ställde sig, och då kände jag så här, det här känns lite opassande typ. Alltså när man är med ett så litet barn typ, att så här, det här kanske man hade kunnat tagit, alltså... någon annan gång typ. Då satte du ner foten. Nej, men jag tog bilden. Men, hon stod ju liksom bakom mig. Alltså, för jag vågade inte säga nej. Alltså, jag sa ja, absolut. Men hon, och då blev hon så här jätte... Eller jag blev också obekväm för att hon blev så. Ja. Gud, vad kom, det här är jättekonstigt. Typ, så. Och då kände jag att det här kanske inte riktigt var... Nej. Alltså, the best time. Typ. Men de vill väl alltid väl också? Ja, självklart. Herregud, absolut. Bara ja, men ni är ju omtyckt. Ni känns som ni är likeable, som sagt. Jag tror att det är mer andra som blir sura i våran... Alltså, typ så här... Ja, min kille kan ju ibland bli lite typ, så här... Om vi typ sitter och käkar middag ute någonstans, typ så här, då kommer fram folk, då kan han bli lite så här... Han säger så här, nej, men inte säger ifrån, men han kan bli lite så här, fan, här sitter vi ju alltså typ och har en dejt, alltså typ så, och så blir det liksom avbrutet. Ja, men för, det tänker jag så, är det folk runt er, har det förändrats för dem också? Typ era föräldrar kanske, så här, för dem så, det är deras mamma, så vill folk liksom, alltså, typ så här, ring henne, ring honom. Ja, de älskar det. Så de blir nog bara glada. Min pappa, han är ju liksom, alltså han, ja, nej men... Jag tror att det är mer våra kompisar som vi pratar om mycket i podden och sådär. Okay. De kan ju bli alltså så bli lite stannade ibland och prata och liksom, eller att folk bara frågar om oss typ, att de är så om de träffar så gamla bekanta, så frågar de typ inte så här, hur mår du? Utan så här, ja gud, jag såg att du hänger med Johan och Edvin typ. Okay. Alltså att det blir så här, ja, men för Kajsa händer helt tiden. Du skämtar. Nej. Det är lite som i så här, skolan när någon var populär, så blir någon kompis med dens kompis för att komma med i gänget. Ja. Fan vad sjukt. Eller om man snackar med en tjej så bara snackar med Krille. Ja, typiskt.
Sånt som kan hända. Har ni haft en trekant och gått tillsammans? Nej. Jag vill inte ha några andra killar med. Nej, men just det är det. Jag. Det rum. Varför vill du inte ha sex med män? Alltså, vi kommer ju aldrig fram till det. Det är jo, men helt då är du med en tjej, med kille bara. Men har ni märkt att det är tjejer som skriver, alltså har skrivit till er alla tre? Ja, absolut. Ja, men det har jag. Är det så? Nej. Då stänger vi direkt. Ja, som fan. Och så har de börjat med någon så får de dissen. Som ja, men exakt. Men jag har testat lite. Vill du ha någon som har valt en själv? Ja. Ja, ja men exakt. Suttit hemma och tittat. Ja. Och jag minns att, man, att förut kunde det vara så här att, att jag fick något DM eller något. Ja. Någon. Så bara, aha. Så la jag i vår WhatsApp-grupp. Ja. Så bara, känner någon till den här? Mm. Så bara, så kom det liksom DM. Nej. Så. Mm. Ja. Men det var också mer när vi var yngre. Mm. För då var det ju ofta yngre. Ja. Liksom. Ja. Men hur gamla är ni? Gissa. 33. 32. 30. Nästan. Det var nära. 35. Nästan. 35. 33. Jaha. Vad har ni haft work done? Nej. Nej. Inget alls? Nej. Jo. Alltså det här är ju varför jag vill ha mello kväll. Jo men, work done. Men jag ser lite på er att ni något har ni pillat. Nej. Nej men det är slät hyr. Ja. Svär på allt. Vad använder ni för hudvård? Ja. Jag köpte serum för första gången i mitt liv. För det kom upp på så här Snapchat-reklam. Ja. Så tänkte jag, fan det där såg skönt ut på facet. Ja. Det har jag, det men har du har slagit. Oerhört lite ringar under ögonen. Jaha, alltså på, vi sover bra. Mm. Va, kolla, jag brukar tycka att jag har. Ja, alltså ni är helt perfekta. Jag har ansikte skulle jag säga. Ja, men vi har väldigt lugnt liv ju. Jag har en rynka här. Men ni har konstigt dygnsrytm. Ja, 5-13 sover jag. Och då får jag mina 8. I lugn och ro. Men varför är det för att ni kollar basket? Ja, i NBA. Och vi är anledning att ställa klockan i typ 14 år. Nej. Då låter man kroppen sova. Tor har mer vanligt dygn. Ja, jag måste ju ta mig upp. Men ni har bara alltid levt det dygnet. Ja. Men det om ni får barn, men jag vet inte om ni vill ha barn. Nej. Men då blir det ju... Apropå att det ska matcha där då med en tjej då. Ja. Om det blir en tjej. Vi får se efter jag och Edvin har haft. Just det. Men då är det ju så här, då är det jättebra om hon har morgonrytm ju. Då kan ju hon ta hand om barnet på morgonen. Så tar jag kväll. Det är perfekt. Men då vaknade ni nyss. Ja, ja verkligen. Jag ställde klocka idag faktiskt för att orka med. Nej. Och komma hit skämt. Men det är så, för oss är det vanligt. Nej, det är inget skämt. Nej. Lindar typ var samma. Ja. Men vadå, vad gör ni på, alltså nu då när vi ni kommer det hem? Det här är morgon för er då. På kvällen, fast senare. Ja, eller det är inte så svårt. När lagar ni middag och sånt då? Nej. Ja, och så äter vi ofta senare, sista målet är ofta ganska sent. Alltså vi kanske, ibland kan man äta efter 12 liksom. Mm. Vad mysigt, det är som Mariah Carey. Ja, ställer ni, men ställer ni er att, alltså för ni, nu har ju ni den här möjligheten som vi har pratat om lite tidigare också, att som Sara Sjöström, världens bästa. Hon borde ju liksom kunna välja exakt när hon vill träna, men hon gillade ju att gå upp lite tidigare. Och så. Men har ni så här att ni liksom går på möten och sånt? Och någon, säger ni inte då att ni vill, för ni gillar väl också sova på morgonen? Men jag, ingenting får ske innan 10 för mig. Det är det. Ingenting får ske innan 10. Nej okej, men 10 ändå, du gillar den. Mm. Ja men det går, men det måste man vara. Men var det jobbigt, för idag var det på Nyhetsmorgon. Ja, ja. Var det jobbigt då? Fruktansvärt. Mm. Fruktansvärt. Mm. Mm. Men jag tror, vi har inte, alltså, vi lägger ju liksom inte våra egna scheman. Nej. Utan, så att det är oftast bara att så här, det läggs in saker när det finns tid. Ja. Så ibland så blir det liksom... Har ni ett team tidigt som gör det? Eller är det... agenter va? Mm. Ja. Jävlar. Men det är därför jag är så tacksam att ni kommer hit. Ja, jag tänker också att vi skulle hälsa till en ny publik. Hej! Hej! Nu får vi få mer publik till vår show. Den. Ja. Ah, okay. Vilken är det? Hej allihopa, det här är vår podd. Jag tror också att det där är min. Ah, okay. Ja. Ja, men ni är ju väldigt upptagna och så tar ni tid för oss. Mm. Ja, det var det lilla. Vi tycker att det är roligt att göra saker som inte är... så förutsägbara att vi skulle göra. Mm. Alltså typ så här, vi ska spela in ett program tillsammans som också är så. Som aldrig någon någonsin, alltså vi får ju frågor om så de sjukaste programmen någonsin. Som vi alltid tackar nej, till. Stort program, massa tittare. Men sen så är det ett program som vi ska göra som vi var så här, gud vad kul, som är så pensionärs-tv. Som vi var så här, fan vad roligt att göra det här. Så det, vi tycker att det är roligt att göra sådana grejer istället för att gästa typ framgångspodden typ. Så tycker vi att det är roligare att gästa sånt här. Vi har också, vi älskar ju, vi, eller jag är ju killtokig. Ja, absolut. Ja, men, det är, men vi gillar inte shit. Ja, men vi gillar tjejer, men vi har inte så mycket, eller jag har två tjejkompisar. Ja. Sen har jag bara gud vad pick me. Ja, jävla tjej det där var. Gud vad vidrig. Alltså det har egentligen inte med tjejer att göra kanske, men det är bara att det är så. Ja, men du har det är kul med killar. Ja, jag har det. Ja.
Och sen bara killar. Så att min möhippa kommer bli alltså så jävla tråkig. Ja. Men jag har sagt att den blir blandad. Jag, såg en jag tyckte bara det här var en rolig bild. Jag tyckte, det här vi tyckte jag var kul. Gitta. Är det jätteroligt? Ja, det nej, men herregud. Ja, men det är en klassiker. Nej. Men jag tyckte bara den här bilden tyckte jag var väldigt kul. Men har du printat den eller? Ja, jag printade den. Du ser bara det. Vad är det för sketch? Det var Pantamera sketchen. Ja. Ah, okay. Mm. Som sen det blev jätteroligt. Trevlig helg. Gittan. Ja, Gittan. Ja. Det är bra. Ja. Det är jävla bra. Men jag har en fin peruk. Ja. Fråga angående det här med hygien också så här. Andedräkt och sånt. Du var ju med i Björken där. Mm. Då har ju du också varit med. Mm. Du har varit med två gånger. Mm. Har du varit med två gånger också? Ja. Men då var du orolig för att du hade dålig andedräkt för du hade varit och festat dagen innan någonting. Är ni noga med andedräkten? Vad tycker ni om bajsandedräkt? Men jag försöker vara jättenoga med andedräkten, men jag tror jag har ganska dålig andedräkt. Men jag har ju ganska skönt för att jag har någon hemma som kan säga åt mig. Ja. Mm. Ja. Nu luktar du äckligt typ. Mm. Och då är man så här, då tar jag tuggummi eller går på tänderna. Skönt att ha det. Ja. Ja. Så det är ju skönt. Men vad fan, jag tänker, om man borstar sina tänder två gånger om dagen och tar tuggummi. Men man ska ju ha flux i väskan. Alltså man ska ha miniflux. Plackers eller tandtråd. Ja. Många glömmer det. Ja. Där samlas det väldigt mycket. Min pappa är tandläkare. Nej! Konfirmerad nu, men precis. Jag blev hans sista kund. Det var stort. Är det men, sant? Där fastnar ju grejer och så ruttnar det och så luktar det bajs. Jaha. Fan vad vidrigt. Ja. Men vi har sån tung inställning på våra tandborstar. Ja, älskar. Ja, men det är bra. Det har jag också. Den här eltandborsten. Vadå tung inställning? Alltså man, IO9. Man trycker på oss. Och så är det gjort för att... Har du en bistare tandborst? Fan, det kan ju... Sån, ja, köp en sån. Mm. Väldigt dyr var det. Sluta funka lite nu för mig. Så nej, det tror jag inte. De tänker så här, fan, måste jag åka... Nu, vi pratar om såna här jävla extra projekt i vardagen. Ja. Typ åka och laga sin tandborste. Då hade jag nästan hellre köpt en ny, men den var ju väldigt dyr. Då hamnade jag liksom i såhär, ska jag laga den? Men har ni alla bil? Nej, vi har en bil i gruppen. Du vet liksom, bil. Ja, den som är Leopard. Den har vi inte längre. Nej, tyvärr. Men vi ska ni alla bor väl på Lidingö? Ja, vi bor nära varandra. Bor ni alla på Lidingö? Ja, och Ligge Hunk bor på Lidingö också. Jaså? Ja. Ja. Är det där de tränar? Ja, för Pauls mamma bor på Lidingö. Ja, just det. Okej, ja. Mm. Men vart på Lidingö? Det behöver ni inte säga. Det var roligt. I hus. Ja, men ganska nära varandra. I lägen. Jaha, vår Franske King också på Lidingö? Ja. Okej. Okay. Ja. Hur länge har ni känt honom? Hela livet. Jaha. Men är ni på samma dagis? Ja. Mm. Jaha. Jaha. Har ni alla gått på samma dagis? Nej. Jag och Franske King är på samma. Men jag gick i samma... Mm. Vad säger man? Högstadieskola. Ja. Och sen så gick jag och Johan i samma gymnasium. Okay. Gångsätt. Och Tor gick i Hersby. Men så är det ju ett år mellan varje här också. Så vi har inte gått i samma klass. Nej, okay. Och sen har vi spelat basket typ med varann. Ja. Fabulous. Okay. Jag har en jätteviktig fråga till Johanna. Mm. För att, Johanna, du, ni som håller på med humor då, att folk ska skratta så här. När jag var yngre, då kunde jag tänka så här att jag visste bäst om vad som var kul. Typ så här, för man bryr sig mycket om humor. Hur fan kan det där vara kul? Och sen har jag ju fattat det när man blir äldre, att folk har olika smak. Man skrattar åt olika saker. Det spelar liksom ingen roll vad man tycker själv, för att det visar sig vad folk skrattar åt. Mm. Och med det sagt så tyckte jag det var intressant. För det var ju Biancas, tror jag. Så the disrespect... Jaha, mot Robert Goat. Och då... Men det var mer av personliga skäl. Ja, okej, jag förstår. Ja, men bra. För att jag har ju förberett ett inslag här. Jaha! Så här är det nämligen att jag kan förstå om man är lite yngre och bara ser Robert Gustafsson typ nu, så kan man ju förstå så här att Roland, han var ju... Ja, men liksom, han kör ju på. Jag tycker sånt har jag också börjat tänka så här, att folk som så här förstör sitt varumärke så här skitsamma, för om man skrattar då kan man väl kolla på de gamla klippen då och tänk om han gör någonting som får mig att skratta nu. Alltså så här, obviously så är Robert Gustafsson en ikon inom humor. Alltså allt han har gjort har ju varit succé och har varit uppskattad av så många, och han har gjort så mycket roliga saker. Men om jag ser honom nu i saker han gör, så är det kanske inte riktigt min humor. Men varför jag tycker att han är överskattad är för att men det är personliga skäl bakom kameran. Och de vågar du inte prata om här?
Nej, men det blir så jävla dålig. Så jag kan prata om det när vi har stängt av. Okay. Mm. Men vi kan ju köra mitt lilla inslag. Jag har nämligen, jag har förberett en liten vignett. Det här är ett inslag som jag har valt att kalla för Skrattar inte Johanna åt Robert Gustafsson? Oj, vad kul! Gud, det är som LOL! Skrattar! Så här kommer det. Gud, vad roligt! Jag vet inte. Får man, alltså, vad... Men jag kommer ju skratta åt er! Här och så. Ja. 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 Ljud här. Men du får ju kanske ge den. Ja, men jag tänker att jag ger den här. Men nu måste vi sköta det här bra så att det inte råkar bli avslöjat innan den liksom rullar igång. Så får vi spännande. Ja, verkligen. Jag dör, fy fan. Jag kör fan sån här flygplansläge så att det inte kommer ut någon porrfilm. Ah. Just det, jättebra. OnlyFans prenumerationen. Men får jag fråga bara? Eller jag har en grej att säga sen. Okay. Men fortsätt. Men då har jag gjort en liten vignett här och den är jättedåligt ljud så att jag hoppas att vi hör här. Vi får lägga den. Vi kommer göra så här. Ja, rulla vignetten. Skratta inte Johanna åt Robert Gustafsson. Då är hon ganska kompis. Skratta inte Johanna åt Robert Gustafsson. Då är hon ganska kompis. Skratta inte Johanna åt Robert Gustafsson. Då är hon ganska kompis. Skratta inte Johanna åt Robert Gustafsson. Då är hon ganska kompis. Och nu kommer det att sticka till. Så. Sen är det lite... Oj då. Åh gud vad den spänner. Men nu är det bra. Nu är det klart. Nu sitter sprutan. Är jag färdig nu? Ja, nu är det färdigt. Alltså, nu har du fått alla dina tre sprut. Skrattade inte åt det där? Det där tycker jag är helt otroligt kul. Där får jag säga att jag kunde faktiskt inte se så. Nej, okay. Men jag såg att det var en skinka framme. Jag har så dålig syn också. Var det det bara? Ja, det var bara okay. Jaha. Ja, men då tycker du inte att men då vann du. Hur kan du inte skratta åt det men, där? Men det är ju ur kontext också ganska... Det är en jävla lucka. Jag såg exakt det. Men vi pratar ni mitt i när det är kul. Ja, men jag hörde ju vad de sa. Alltså det är helt ja, men nu kan man ju inte skratta tredje gången. Men jag såg exakt det där klippet när det var med i Killing. Men humor är ju också en färskvara. Ja, men det är, ja, men det, så är det ju. Ja, alltså, man lägger ut, alltså, det där är riktigt. Ja, men hade jag sett det inte ur kontext så hade jag säkert tyckt det var kul. Alltså, nu var det ju liksom... Det är från Torsk på Tallinn. Och han tar spruta frågan till Tallinn fast hon trodde det var Thailand. Ja. Men det är bara kul. Sådär fantastisk skådespeleri. Man vet ju så, om man har gjort sketcher och sånt så vet man ju att ska man låtsas som att man får en spruta i skinkan så ska man ju spela det bra. Mm. Och det är det jag tycker är helt fantastiskt hur han gör det. Ja. Han är Roland och så bara så spänner det. Jag tycker det är bra. Det är kanske en humor som kanske är mer förr. Alltså det här med clownteknik. Ja, men det blir så Charlie Chaplin att så tycker liksom. Det? Ja, men så gå med en käpp. Alltså så. Det är, det är ju inte kanske humor 2024. Eller är det? Jag vet inte. Jag tycker den här är tidlös. Okay, men humor är inte tidlös. Vissa Jo. Absolut. Jo. Nej, men jag tror inte heller det. För att man kan ju, eller jag tänker, skämt som jag skrev för 2 år sedan tycker jag är astråkiga nu. Ah, okay. Men menar ni att det inte finns gamla skämt? Tycker ni att Charlie Chaplin är kul? Ja, det är jag har svårt. Inte sett så mycket. Nej. Tycker ni att Charlie Chaplin är kul? Jag tycker Charlie Chaplin är... framförallt otroligt viktig. Alltså, det han har sagt, men man skrattar ju inte åt. Alltså, om du visar, jag var alltså... på Diktatorn där när den gjorde så här återkomst liksom, på bio. Och det var inte jättekul, men det är ändå coolt på något sätt. Jo, jag absolut. Förstår vad du menar, men det är ändå teknik för fan, och det är Charlie Chaplin. Alltså, han är en ikon såklart. Ja. Men jag menar så här, vi tyckte att Hibba Bribe var askul när vi var små. Jag kollar på det nu. Ja. Skitkul. Ja, men vi tycker det är kul för att vi minns hur kul det var då. Om du visar det på TikTok nu för en 15-åring så fast är de så att det är jävligt bra. Vi går igenom det på vår mellokväll. Jag tror bara att det är typ så här, att man har växt upp med olika typer av humor. Ja, så är det. Ja. Och att typ, jag har vuxit upp med ganska kollat på mycket stand-up. Jag har kollat på mycket så... Jag vet inte om ni vet vad Centralskolan är för någonting. Filippa Bark. Ja, Filippa Bark och Jesper Rundahl. Alltså här, mycket den typen av annan humor. Kolla på Johan Glans typ hela mitt liv. Alltså här, och då Johan Glans och Robert Gustafsson är ganska långt ifrån. Jag har ett till klipp med Robert Gustafsson då kör vi. Alltså, egentligen skulle det bara vara det där. Men jag tänkte att om ni inte skrattar åt det så kan vi kolla på det här bara. Det här har jag bara filmat skärmen dåligt från Torsk på Tallinn. Som börjar. Kolla, vad delar
Alla får timmar en jävel. Svetlana. Hur gör jag var? Jag tycker det här är genialisk humor. Ja, men, ja det var kul. Ja, ja du tycker ja, men... Är du en sån som så här, studerar, du liksom tittar och så, men du skrattar mycket också? Ja. För det finns ju olika där, man kan ju vara en sån som, jag upplever att Krille är väldigt så. Alltså, ja, jag om jag ett skämt, högt, då funderar Krille om det var kul och sen om han kan lägga till något. Ja. Men han super Didi Hunk till exempel, han skrattar rakt ut om jag säger något. Men jag skrattar ju bara, eller bara, men jag skrattar ju mycket alltså åt alltså typ så här, och dig typ eller åt så mina vänner. Ja, men jag när jag tittar på saker så skrattar jag nog inte så mycket. Men det är ju inte jättemycket kul som är haha kul heller. Det är ju jätteovanligt, är det inte det? Ja, det är ganska ovanligt. Att man skrattar rakt ut åt någonting. Men Edvin, har du några du sa ju några, men har du någon så här humorfavorit eller något du kollar svenska? På? Ja, eller Petra Mede är ju min absolut favorit svenska någonsin. Okay. Bra programledare tycker jag. Ja, men jag tycker att hon är så hysteriskt rolig att det inte finns. Men jag förstår att andra inte tycker det, för det är en jättespeciell humor. Men det är det här olika smak. Jag missuppfattar ju henne i att hon spelar en roll. Ja, men det självupptagna, det här liksom graciösa, jag tycker det är fruktansvärt. Fruktansvärt roligt. Men har ni aldrig varit med om att ni sett något gammalt för första gången? Och tyckte att det var jävligt kul. Jo, men jag hade alltså Robert Gustafsson DVD:er hemma och skrattade så jag grät. Mm. Men då var jag också 9. Ja, men, ja, men så. Ja. Om du hade haft, om du hade sett, om det finns någon sån gammal DVD som du inte har sett någonsin. Och så får du den och ser nu. Mm. Blir det inte kul då? För jag att det inte, det är, men jag tror att man tänker det i minnet. Ja. För att, alltså jag med, vet du vad Sally Svantesson är för någonting? Nej. Det är, alltså Maria Lundqvist spelade en karaktär som heter Sally Svantesson. Där hon gick in skor åt sin pappa. Hon jobbade på bibliotek. Och hennes pappa var skomakare så hon gick in skor. Och jag älskade det när jag var liten. Alltså skrattade så mycket åt det. Men skulle visa det typ häromdagen som typ en referens. Och satt och bara... Ja. Nej, men vad, nej så här, jag minns inte det så här. Okay. Så att jag tror att man tänker att så här, shit, det här var så kul. Mm. Och så kollar man på det nu. Alltså för att typ hjärnan utvecklas. Så ja, men, kan det absolut bli. Men jag har också tänkt igenom den, förbi det. Och vissa saker som Robert Gustafsson har gjort tycker jag ändå är så här helt otroligt. Och tidlösa faktiskt. Ja. Speciellt det där bråket där på Torsbetallin. Mm. Inte bara Robert Gustafsson. Men jag tycker att han spelar det fantastiskt bra. Men, Och sen så spelar han väldigt bra när han får en spruta i stjärten. Mm. Men är det tidlöst för dig? Eller för alla? Ja, men alltså, jag tycker att i det fallet när han får sprutan i skinkan så tycker jag... Men det är ju smak. Men jag tycker att han spelar det så bra och verkligt. Det är exakt så där Roland får spruta i skinkan. Men det är som när jag kollar på Heartbreak Hotel. Mm. Har ni sett det? Vilket är det nu igen? Det är med Helena Bergström och Maria Lundqvist. Där de har... Alltså så här, den filmen är... En tjejbergfilm. Ja, det är i och för sig. Den roligaste filmen jag vet. Alltså den kan jag kolla på fortfarande och skratta så mycket. För att hur gammal det är den? 2006 kollar vi. Ja. Okay. Så den, men den är helt, jag älskar, den tycker jag är fortfarande helt otrolig. Och kan ha sett kanske alltså 15 gånger och skrattar fortfarande åt den. Men det ska bli jätteintressant att höra det där bakom kulisserna sen med Robert Gustafsson. Och sen så, som sagt, det är olika smak. Vi verkar ha helt olika referenser från uppväxten. Vi är olika åldrar. Men har vi bråkat? Jag skulle ge en hyllning där också. Så jag tycker också att det är kul. Jag har ingenting emot att Johanna går ut som säljer 17 Globen i veckan och vågar säga sådär. Det var det tycker jag är fel, kul. För det var jag som jag sa det. Såg, det var jag frågade. Du men att hon ändå säger det där har jag inget emot. Det är ingen sådär. Ja. Så, ska du alltså komma de här? Frågade ju faktiskt om de skulle klippa bort det. Jaha. För att de visste att det kunde bli... Men då... Fick du skit det? Var det sura män som hörde av sig? Ja, herregud. Alltså, så fort det lades ut på Facebook. Aftonbladet lade ut på Facebook så var det ju... Alltså, jag fick ju DMs, alltså det var ju liksom, folk blev ju helt galna och bara såhär, vem fan tror du att du är? Alltså så. Men, ni kan ju säga att jag inte är kul, jag kommer inte skicka
DMs till. Nej, men jag tycker att det är viktigt att det är onödigt att säga att någon inte är kul tycker jag. För att det är olika tider. Ja, exakt. Men det är så, som vi pratar om att det är olika tider och tidlösa hit och dit. Men att det är också jätte, det är okej att gubbar i sektorsåldern inte tycker någon av oss eller någon här. Ja, det är helt okej. Okay. Ja. Och det är fine. Men liksom. Gud, han tycker väl att jag är världens tråkigaste person. Ja. Alltså, ja. Då, och det måste ju vara okej åt andra hållet också. Ja, tänker jag. Ja. Men jag tycker att eftersom det är olika smak så finns det liksom inget rätt och fel. Sen kan man ju säga vad man tycker ändå. Men min smak är att man liksom... förr hade jag nog velat... Jag skulle aldrig säga det om det inte... Alltså det kom ju upp. Ja, det var alltså en setup. Ja, exakt. Fälla. Ja. Edvin skickade in dig. Ja. För din togs ju bort. Så du fick ju också. Och då togs det ju bort. Vad sa du? Ja. Vad sa jag? Det var Edvins agent som tog bort det. Ja, exakt. Nej, men sa jag något? Ja, eller jag, du fick ju också frågan. Och så sa jag vem du tyckte var överskattad. Men det klipptes ju bort. Mm. Alltså en komiker? Ja, alltså en ung kille som du blev jämförd med ibland. Ja. Vadå, är det en rival? Nej, men inte, nej absolut inte. Okay, men different level. Men för då tyckte de att det var sparkat neråt. Men ja, jag vet inte. Ja, men det är det väl. Vi kan snacka. Ja. Vi kan ju byta ämne för jag tänkte fråga en annan sak nu också. Ni har ju pratat, alltså, du har ju pratat om så här mobbing när du växer upp. För vi behöver inte prata om barndomen så. Men en rolig revanschgrej där är ju då har du ju också svarat på. Och du har säkert också gjort det. Jag har försökt göra research mycket här. Men, alltså så här, är det något så här speciellt fall? Det behöver inte vara någon från barndomen. Det kan vara någon i början. Ni var ju sprang på de här jävla produktionsbolagen och höll på. Var det någon då som så här kollade på er och så här, ni bara kände att de tyckte att de var bättre än er? Och så är ni nu 17, när jag sagt 17 Globen varje gång. Men, och så känner ni bara så här, haha. Men jag jobbar på Breaking News, vad tror du? Var det någon där som tyckte liksom att... Men snälla, varenda levande människa på den produktionen, absolut. Mauri alltså, för dig. Nej men jag... Vad var det? Alltså... Det var hennes chef. Ja men gjort som Mauri någonting? Nej. Jaha, nej. Men jag tror, alltså jag tror, sen jag flyttade till Stockholm så har jag liksom inte haft, alltså då har det bara varit folk som jag jobbat med som tyckte att det varit kul. Eller jo, herregud, ja men jag vet inte. Det är någon som ni bara ser så här, yes, mot för att den var så äcklig och trodde den var bättre än er och så. Men det finns ju en ju, men det som du var bäst kompis med. Ja. Mm. Jaha, ja. Men hon, alltså hon är ju ett glas vatten. Alltså, så. Men kämpa på Sveriges Radio. Alltså, så. Men det, men hon... Sånt där gillar jag. Sånt där ska det låta. Ja, men hon var, alltså, ja. Skönt. Vinnarattityd ska det vara. Ja, verkligen. Ja, men det är väl hon då, kanske. Men det måste ju vara många kanske. Som hör av sig nu, som inte var så sköna då. Kan du inte säga vem? Så ni känner nu, så här, nu passar det. Vad heter hon? Moa Wallin. För fan, ingen aning. Nej. Precis. Det är men är det folk som ni märker nu så här, att nu passar det? Att de börjar liksom... Ja, men ni var inne på det innan. Det hade varit så jävla kul att höra typ något exempel på folk som vill sätta upp sig själva för att kanske få vara med i podden. Ja, just det. Men alltså, jag var ju mobbare. Alltså, nej, men... Ja, men jag fick redan nyss att jag hade tydligen gått runt och kallat så många i min klass för hora så att det kallades för, till föräldramöte. Oh, och här går jag runt och har ett narrativ att jag var mobbad. Ja, alltså det är fruktansvärt. Okay, ja. Jag, är bara inte jag kan tänka mig att det var show i kafeterian. Ja. Men jag vet inte, nej. Alltså det är väl mer att så här, folk alltså man vet ju så här, influencers älskar ju liksom kända personer. Typ. Ja. Och så här, ja men du vet så att det har varit så ska inte vi ses och käka middag någon gång, typ. Som min Mello-inbjudan här till exempel. Ja men exakt. Nej men att man har varit så här. Det är ett sätt att försöka ta okay, mig in i Edvins business. Prata om då typ. Ja nej verkligen. Alltså lite sådana, ja. Alltså, så. Men sen är oftast folk väldigt trevliga. Alltså jag tycker folk är så gulliga. Mm. Ja men alltså, då är, så, det... är folk det för att de. Nej men Hanna Friberg, jag tycker hon är så gullig. Ja men så här, ja men det är så himla roligt. Men hon är jätte... ja. Linn Ahlborg. Ja, men Linn Ahlborg är ju stor också. Alltså, ja men lång tjej. Ja men alltså stor publik. Ja. Och lång också.
Ja, men hon är ju, hon har ju, hon har ju sådär, hon kan ju sälja gamla kläder så blir det kö. Lång tjej! Vem menar du, stor tjej? Stor tjej, alltså, har det bastant. Ja. Kvinna. Ja. Men hon är ju framgångsrik liksom. Men de som är kanske lite mindre. Nej, men, jag, men de pratar väl inte med oss? Eller vi pratar, vi är ju inte i sådana sammanhang. Nej. Vi är ju aldrig på ett nej, event. Nej, precis. Vi är aldrig ute. Nej. Vi var ju på Samaron i Båstad, då var ju vidare. Ja, men vi fick ju bättre. Ja, men då hängde ju vi typ bara med våra vänner. Ja. Så den. Ja. Det fanns ju något influencerbord där. Ja. Men ja, det tycker jag för att så umgås med Hanna Friberg. Alltså ja, i några det. Minuter. Oh, jag älskar henne så mycket. Ni måste bjuda in henne. Ja. Hannalicious. Ja. Mm. Love. Men i övrigt så. Nej. Vi umgås sällan med. Det säger ju folk att ni har inte några kända vänner. Vi umgås ju inte med så kända personer. Men det är också, nej. Men det tycker jag känns äkta. Ja. Alltså att man inte, för så blev det till och med för oss. Mm. När vi så här började, att många började höra av sig som vi kände att de inte skulle gjort det annars. Ja. Och så tänkte vi lite så här, va? Varför det var några från gamla skolan och sånt där som var osköna i skolan. Ja, ja. Som att de ska jobba som min advokat nu. Det tyckte jag var lite... Så, hej, tja, gud vad kul. Du, min tjej tycker om dig. Kan du skicka en video? Man är så, nej, ja, just det. Just det. Alltså sådana grejer. Man bara, nej, ja, men jag hängde ju ut lite killar från min gymnasium i början. Ja, just det. Alltså jag gick Viktor Rydberg och då var det så väldigt så den typen av killar där. Mm. Och så berättade jag historier och sen skulle de komma för mig och berätta hur de hade upplevt det typ. Okej. Okay. Uh-huh. Men, ja, men så var det helt ointressant för mig. Jag var så, jaha, okej. Nej, men så, jag gjorde också, berättar om någon kille i min, alltså, låg- och mellanstadiet som var så här taskig och elak. Och så sa jag hans namn i podden, typ. Och då skrev han till mig och var så här, hej, typ så här, jag hörde det här, typ så här, jag har upplevde inte alls att jag var så, typ. Mm-hmm. Då var så, okej. Eller, det behöver du inte göra, men alltså här. Nej, varför skrev de så? Jag vet inte om det var någon slags... Men de försöker få del av narrativet. Hänga ut honom mer. Ja, men gör det. Nej, vad heter, men nu är det bra. Anton. Nej, men, men det var på A faktiskt. Nej, Adam. Nej. Adrian. Nej. Du kommer aldrig i stället, tror jag. Albin. Nej. Vad finns det för killar på A? Aston. Nästan. Astor. Nej. Uff. Bra namn ändå. Vilken jävla legend. Astor. A-S-M. Han låter rik. Asm. Astor. Asmik. Man måste vara rik. Asmik. Nej, Asmir. Asmir. Ja. Asmir kanske. Ja, jag Asmir. Vet. Asmir. Det var ändå ett fint namn. Ja, verkligen. Ja. Slay. Asmir. Nu byter vi ämne igen. Har du boxers eller briefs? Vem frågar du nu? Alla. Alltså. Jag har boxer. Vi hade faktiskt en Björn Borg-reklam som var boxers eller briefs. Kommer jag ihåg, I've seen it many times. Jo, men gud. Ja. Var det en stor bild? Ja. Alltså... Jo, det var väl bilder också, men det är en video. Mm. Men stod det bara i kallingen då? Bild på så Stureplan? Ja. Alltså, jo, det var lite affisch. Bilder ute i affischer. Ja. De fick inte bli godkända, så jag var lite missnöjd. Var inte det? Är du säker? Men ni var nude? Ja, men kallingen. Tycker ni att det är sexuella sexuella när jag sitter här? Jo, jag har förmätt ni var. Sitter och frågar om era klassonger? Nej, jag tror vi missade det. Jaha. Det här hoppas. Vadå? Nej, men om det var någon så stor plansch. Jag tror att de blev bilder på Facebook med så här, ja, som vi inte visste skulle komma upp. Så var man såhär, för fan, den där bilden var äcklig. Men gud, jag måste kunna kolla. Det kommer jag ihåg att någon bara, jävlar, för det nådde internationellt. Varför det var så sexiga? Nej, men för att de hade köpt annonser antagligen. Jaha. Men kanske lite för att vi var i kallingar också. Ja, men mycket olja var det, va? Ja, det var väldigt mycket olja. Ja, men jag minns... De försökte göra lite Calvin, kanske. Mm. Ja, men lite så. Det var våran idé, faktiskt. Jag och Krille hade idén, faktiskt. Mm. Vi kom till mötet. De ville ju typ bara ge oss lite kalsonger. Så kom jag och Krille med en färdigskriven reklam. Men vad är skönast? Alltså, boxers. Det är skönare än... För att briefs sitter lite tight, liksom. Men det blir så konstigt med ljumskarna. Många säger att briefs är mycket skönare som kör briefs, men... Jag tror att du måste vänja in dig lite. Så jag har typ aldrig förstått. För min kille, han kan ju vara så här, de måste vara på en viss längd. Alltså du vet, han var så här, de kan inte vara här. De måste vara här och här måste de... Alltså, jag har liksom inte förstått. Ja. Men jag tänker också att briefs, det är oskönt. Och om jag sitter så här med jeans, då är så här, halva skinkan är utan tyg och halva med. Det tycker jag är obekvämt. Obehagligt, jävligt. Men typ, ja, men string är ju det skönaste som finns. Då känner man ju ingenting. Ja, men då är det bara lite... Det har jag inte provat faktiskt. Nej, det finns inte string. Nej. Fan, jag ska börja med string, tror jag. Vissa killar kör väl string. Som Magic Mike. Cool. Det är bara exakt... Men sen har jag jockstrap varje show. Ja, är det så det? Och då bara en liten sträng som går upp i rumpan. Just det. Och sen är det bara lite tydligt. Nej, men jag har ju bara det för att det ska secure.
För jag har bara kalsonger. Har du stor snopp? Nej. Inte? Nej. Jätteliten. Du pratar ofta om att du har liten snopp. Ja. Va? Ja. Men det kanske gör att man att du har stor. Nej, men folk tror ju det. Folk säger, jag tror att du har så stor. Mm. För du är en... men, ja, fast men... jag har ändå sett lite... alltså, du har inte sett kontur. Jag har ju känt. Kommer jag på jävlar, nyår. Det här för nu? Ja, jag sa ju det. Jag sa ju det, för du stod och tafsade på mig. Så blev jag så sur. Apropå det, jag tänkte det. Apropå vi ändå snackar om snoppar. Har ni tänkt någon gång? För det kan ju vara kul med en kompis att testa och knulla någon gång. Det kanske, alltså så här, bara stopp, tänk om det är skönt att stoppa in den. Det är hennes fitta. Ja. Att jag Edvin. Ja, det kan vara kul att testa bara. Ja, men det kanske på något sätt kan kolla på kill. Ja, kanske jag får kolla på dig. Och sen stoppa in. Varför skulle man göra det? Men kul att testa bara. Ja. Vi har nog aldrig... Så bara, oh jävlar vad skönt. Så blir ni kära. Just det. Men folk har ju trott att vi har haft så hemligt förhållande. Ja, men det skulle vi. Men vi tycker att vi är så lika. Vi tror att vi är syskon egentligen. För att hans pappa är från Västerås. Ja. Okay. Och våra föräldrar är gamla typ. Alltså, det är en väldigt bra bild. Vi är lite lika, om ni ser, om ni kollar riktigt noga. Båda har bra ögonbryn. Ni bidrar till varandra. Därför men väldigt liten näsa, har vi inte det? Näsa, alltså, jag tror att folk som inte är från Sverige, de hade nog tyckt att ni såg likadan ut. Ja, blonde, gorgeous women. Hur är era snappar? Ja, men de är bra. Ja, men de är ju det. Ja. Ja. Men vi kommer inte... Visa dem. Nej. Men gud vad roligt för er. Alltså jag undrar allt. Ja, men det är jättekul. Ja, men vi har annat alltså personlighet så. Du har. Frågar den om Christers? Ja, den har vi. Ja, vi den det var första frågan. Men är det på den nivån? Nej. Men alltså, det är så som ni har. Nej. Christer har ju störst kanske. Alltså, ja, det har han absolut. Ja. Men ni har normala eller har ni större än genomsnittet? Det är ju så konstigt att svara. Vad är genomsnittet? Är inte det 13? Fråga någon ni känner. Ja, ni känner sig. Som ni har legat med. Ja. Eller ska jag fråga det? Kan jag inte bara svara? Vi sitter ju framför er. Jag sa ju. Nej, men, ja. Men det känns så konstigt. Jag tror aldrig jag har mätt. Alltså när man gick i typ högstadiet. Då kanske någon, men jag minns inte. Då skulle man snacka om det omklädningsrummet. Ja. Så vi är tillbaka där nu. Det är kul att ha lite mystik. Men känns det tycker jag med. Så, ja, det har ju inte någonting kan man väl få bort. Ja. Men, annan fråga. Vem var det som frågade mig det? Nu? Johan. Nej, jag frågade ju... Ja, men vi började prata om din snopp. Så då tänkte jag... Gjorde jag det? Ja. Nej. Vem var det som frågade först? Jag vet inte. Det kanske var jag. För jag har hört att du pratat om det. Pratat om din... Men jag tror ändå att du bombar lite. För jag tror det. Och det här med att kolla igenom frågorna. För att vi har ju frågat mycket nu. Vi har suttit ganska länge. Hur länge har vi suttit nu? Jag har en fråga här bara. Johanna. M40. Du har gjort parlamentet och sånt. Och ni har gjort mycket tv. Mm. Och vår känsla har ju varit så här att när man är med i tv då känner man så här, det här blir inte så kul. För då ska någon annan klippa och hålla på. Ja. Och framförallt då i parlamentet så här, väldigt speciellt. Jag har alltid funderat hur du hade känts att sitta där och försöka vara rolig. Och så sitter de andra och kollar och så är det lite manus. Och så, hur kändes det att vara med i parlamentet? Alltså det är kul för att jag har ju kollat på parlamentet sedan jag var typ 10. Så det var ju verkligen så, alltså en drömgrej att få vara med. Alltså, så. Men det är ju otroligt nervöst. Det är ju en speciell situation. Men alla är också så fina och stöttande med varandra. Alltså särskilt liksom inom ens lag. Skrattar då. Åt ja, att man så här lyfter varandra och så här hjälper varandra i skämt. Alltså så här mycket. Mm. Sen är ju också... Anders så jävla bra så här, i ett programledare att han så här, skrattar med, han skrattar åt, han lyfter, han ger alla orden alltså, så här, och publiken som är där är ju också så här, fattar ju konceptet och förstår ju att så här, det är lite så barabarabadam, ej alltså det är ju lite så precis så att det är ju lite men det är jävligt kul men det är också väldigt nervöst man sitter ju liksom stressutslag. Ja. Men det är kul det du sa där, för jag har funderat på det faktiskt, när man hjälper till. Mm. Att ganska ofta kan jag tänka mig att det sitter någon som kanske inte man tycker är jätterolig. Mm. Men så typ måste man skratta. Mm. Men det, hur ofta behöver du låtsas skratta? Men det är också manus. Alltså det är ju oftast inte personens fel. Nej men okej. Men om vi säger att du kör stand-up med någon gäng. Ja. Och så förväntas det av dig att du
bidrar liksom, och hjälper till, stöttar. Ja. Den känslan måste ju vara ett, för den kan man ju känna igen i så här bara vanliga situationer, att någon säger något och så blir det typ konstigt om man inte skrattar, ja, fast man inte vill. Ja, absolut. Alltså, det är en konstig känsla. Ja, hur ofta upplever ni den känslan? Det är jobbigt när det kommer skratt, men det händer, man inte vill. Så här, om det är någon, alltså det finns typ lite en oskriven regel i liksom, när man giggar typ, att så här, om det är så att någon bombar typ, alltså att så här, det här går inte bra, så efteråt så är det mer bara så, man säger inte så, alltså vi säger att Edvin har bombat, då är det liksom inte att man så här, men hörru, det är bra jobbat. Ah, man säger inget. Man låter det vara, eller? Man bara säger ingenting och man sätter sig igen, alltså typ i paus, bara dricker bärs, pratar inte om det. Ah. Alltså för eller typ bara så. Fan, alltså bara säg så här, bra jobbat. Alltså så här, men liksom play. Men man kanske kör som att det hade gått som vanligt. Precis. För det är jobbigt om man går av och tänker så här, yes, det gick bra, så märker man ingen vill prata om det. Nej. Fan, jag bombade. Ah, jävlar. Fan. Nej, men alltså allt det är ju ofta så att man är bara så här, fan vad kul, det här var bra kört, eller att man är så här, det där skämtet var så jävla roligt. Att det är man, liksom när man, du var med i Solsidan, den, då var det ju stand-up grej. Ja, ja. Och där det inte gick så bra först och nej, sen gick precis. Det bra. Ja. Nej, precis. Men det är liksom, man är ganska stött, är man på liksom ett gig tillsammans så vill man ju att alla ska bara må bra och liksom känna, för att det är så jävla, alltså man utsätter sig själv så mycket av att gå upp där och man vet också hur en annan komiker känner om man gör ett dåligt gig, alltså man vet så här, okej, men nu kommer du må skitdåligt den här kvällen, så nu liksom, då vill man bara att liksom försöka peppa ändå, men att inte påpeka att det gick dåligt. Typ. Så då fejkskrattar man inte? Nej, för det blir lite konstigt om publiken inte gör det. Ja, Så märks det. Så, men man står och ler. Alltså så, alltså mer så. Mm. Vad skönt. Men ofta ser man inte de andra komikerna när man väl uppträder. Nej, okay. Så att det är också med ganska skönt. Liksom. Men det är också så här, jag brukar säga det att om det kan vara komiker som tycker att jag är tråkig typ och bara säger nej, men hon är ingen rolig, så brukar jag bara säga fast ni är inte de som köper biljetter till min show ändå. Mm. Så ni behöver inte tycka att jag är rolig. Alltså, det är ju publiken som är ett kvitto på om det har gått bra eller inte. Det är ju, man skiter fullständigt i om en annan komiker tycker att man är kul. När man ska upp så där efter någon, vill man höra publiken att den garvar asmycket åt den innan, eller är det bättre om det har gått lite så där? Nej, man vill att det ska gå upp så de är varma. Ja. Typ. Det är bättre än att man annars kommer är det jättesvårt att bygga upp stämningen. Ah, okay. Liksom. Så att man vill att det ska gå men bra. De stunderna är ju väldigt speciella, för då köper de ju biljett kanske bara till dig ändå eftersom du säljer mest. Men att det blir liksom att man ska övertyga en publik att man är rolig mer än om man säljer till sin egen show. Då tycker de ju i grund och botten att man är rolig, annars är det konstigt om de går. Mm. Då är det ju deras fel om de går på min show och inte. Sen kanske min show är dålig, men ni fattar. Men det är ju också klubbarrangörens liksom uppgift att boka komiker som passar in. Uh-huh. Alltså så här, om jag uppträder och sen är det någon som är alltså så 60 år gammal som var svinstor på 90-talet som typ våra föräldrar kanske vet lite vem det är, men vi har ingen aning. Alltså så är det ganska dålig bokning av arrangören. För att då blir det jättesvårt jobbat om det är en ung publik som är där och tittar och så är det någon som har referenser från folk som är födda på 80-talet. Ah, typ. Då blir det ganska svårt jobbat liksom, för att det är så olika liksom, nivåer på referenser. Typ. Så att ofta så bokar ju de som arrangerar alltså ganska bra i så här, okej, men vilka ska boka den här kvällen? Okej, men det här är typ samma publik. Eller det här är liksom samma typ av skämt. För de har ju koll, för de har ju sett den 50 miljoner gånger köra. Liksom. Men angående manus där också. Paul Ströbeck tycker jag ska få en liten shoutout. För det var ju så jag upptäckte Edvin också. Just och tänkte, den här killen. Han har något. Det kommer bli något här. det kände jag faktiskt. Och det var innan du ens gjorde något sånt. Så att jag spådde ju en talang där. Det tycker jag var bra. Men manusarbetet där. Så här, på vilket sätt jobbar ni då? För att om man skriver sin egen grej. Eller så här, som stand-up så skriver du ju såklart dina egna grejer helt. Och så, men när ni gör showen, hur går det liksom samarbetet till? Hur gör man ett manus ihop med någon? Vi försökte ju skriva Ursäkta Live. Ja.
Så satte vi oss ner. Alltså vi var så här, okej, vi ska skriva den här showen, vi tar in Paul för han är så han kan jävla sitta och, ja, och hjälpa och snärta oss till lite. Sen tror jag att det tog en vecka. Så en vecka? Det tog en timme? Nej, jag tror att vi försökte typ under en vecka. Nej. Försökte. Ja, jo, men jag, så, ja. Försökte. Och sen sa vi så till Paul, det är nog bättre om du bara skriver allt. Skriver allt. Det blir jättebra. Skriv allt alltså. Så han skrev hela Ursäkta för live. Okej. Ja. Vi, ja. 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 Alltså, så, och hur mycket ja. Måste ni repa då? Nej, men vi är ganska bra på att lära oss någon annan. Vi repade, alltså... Nej, vi repade i 3 timmar. Ja, men vi... ja. 3 veckor i alla fall. Ja. Repar vi. Ja. Men han skriver ju allt. Alltså han har skrivit hela min föreställning. Han skriver en grej med dig nu. Mm. Han skriver en grej, annan grej med mig nu. Han skriver så mycket. Han, ja, han skriver allt vi gör. Men han är så jävla snabb också. Han är så snabb och så duktig. Ja, han är helt strålig. Och han verkligen gör, han gör en annan grej. Alltså han är som kameleont. Han kan verkligen skriva allt. Någonting för en 60-årig gubbe, men också för oss. Han är väldigt så... Ja. Han är star. Så att vi ska leda Mello. Håller hårt i honom. Mm, och han är med och skriver. Mm. Ja, det vore dröm. Men de tar ju fel beslut ibland. Ja, det... ja. Men de gör ju det. Ja, verkligen. Ja. Men har ni drömmar om att typ fylla Friends Arena? Nu heter den ju Strawberry. Strawberry Arena! Just det. Jag tycker det är så roligt när det blir så sura miner på en sån sak. Vad spelar det men för? Det är väl också det är lite kul. Men det var ju sånt fint namn, Friends. Ah. Det stod ju för en sån bra grej, men Strawberry är väl också bra. Men var det han Stordalen också? Ah. Det var väl på grund av han. Och han är väl en sån folk vill störa sig lite på, tror jag. Ja, men han är ju jättesnäll. Han är han är världens bästa. Han är underbar. För sig, hans dotter. Men har ni drömmar om... Om ni säljer så mycket biljetter, då klart ni kan samla alla en kväll. Ja, men vi har väl snarare drömmar om att göra någonting bra. Alltså ja, men vi har ju en dröm av att göra alltså så en... One night only. Ja, alltså vi hade ju velat göra så... Ja, men en konsert. En konsert. Alltså en konsert. Okay. Alltså så inget prat. Nej. Inget bara humor. Musik. Vi har alltså, ett band på scen. Kan vi gästa? Ja, absolut. Vi kör lite, sjunger lite, får vara liksom Carola för en kväll. Alltså, det vill vi göra vad ni vill. Ja, men det kanske inte blir Friends. Nej, eller det blir inte Friends. Nej, men det blir alltså Fryshuset ja, eller något exakt, sånt. Ja. Alltså Intimankällaren. Ja, eller Skalakällaren. Så ja. Det blir skitbra. Men då är ni varmt välkomna att gästa. Ja. Kan vi sjunga första gången ni repar? Ja, det kan vi. Tack. Och ni kan sjunga och boyband. Ja. Men är ni borta 9 februari? När ni... Ja, nej, men jag var borta. Är du borta? Alltså jag kanske filmar en grej, men jag vet inte hur länge den pågår. Det här är ju på kvällen. Ja, men det är för det är en fredag. Jaha. Men vilken tid? Vi är 22-23 där någonstans. Sen är det fest hela kvällen. 23. Så du kan ju komma efter. Jag skriver det. Får jag ta med min kille? Men gud, vad roligt ni ska ha. Vi har satt så undan lite biljetter till viktiga. Men jag skriver faktiskt in det här nu. Va, på Berns. Ja, 9-5. Fan vad kul. Nu har jag skrivit in det. 22-23. Du kommer få sånt All Access band. Nej, men fan vad roligt. Det är så, hur långt är det från Karlstad hit? Det är 3-4 timmar. Ja, ja. Det går inte. Inte. Du har ju råd att efterfest. PJ. Ja. Men ta helikopter. Ja. Men vad kostar det? Det är inte så dyrt. Det är inte så jävla dyrt. Helikopter. Är 15-20? Alltså om ni tjänar typ 100 per podd, då kan vi lägga en podd på det. Det är väl värt. Jag tror Edvin ska åka helikopter. Det där. 25 kan jag tänka mig. Jag tror att du kan... Ja. Det är inte så farligt. Men okej. På företaget. Ja, ja. Ja, verkligen. Tar vi allt på företaget. Ja, eller? Nej. Det ska vi... här har vi faktiskt risk att bli granskade. Ja, när det är så här stora profiler på plats. Va? Nu... Hur gör ni? Men ni har ni ett kort som är gemensamt till ert bolag? Ja, har okay. Alltså vi har 2 men det är 1. Alltså det är samma. Har du köpte till exempel det här kuvertet då? Det stod tydligt på bolaget. Ja, och även alltså men vi använder vårt kort när vi gör saker. Jag tror det, för det är det. Ja, just det. Det är ganska mycket räkmacka. Det är bara att det är enklare och olika. Har vi sett det där tillräckligt bra i kameran här? Jag tänker att vi har ju snackat ganska länge nu. Har någon av er velat sluta? Ja. Vad sa du? Har någon av er velat sluta i liksom bandet? Nej. Inte. Jag tror att någon har gått i tankarna. Vad hade hänt? DJ gjorde ju det, men vi älskar honom. Ja. Det är tråkigt. Ja, vi saknar honom. Han är så jävla men vad skulle hända då om vi säger att du är så, nej nu är det bra. Nu ska jag börja plugga brandman och... Tar ni väl in någon annan rapp? Ja. Rippade rapp, säger du. Men rappar du? Grekasso. Rippade rapp. Ja. Kan inte du sjunga första gången? Eller förlåt, svara på en. Nej, men jag vet faktiskt inte. Men vad händer då? Det får de... Första gången. Men hur länge tror ni att ni håller igång då? Jag tror alltså, vi alltid kommer hålla ihop i alla fall. Ah, sen kanske vi gör lite andra grejer. Jag tycker som, det är en rolig utmaning. Man kan man hålla igång? Alltså så här, Magnus Uggla till exempel, alltid igång. Ja. Man kanske blir så här legend. God vän. Sen kan man ju, man måste göra saker. Kompis.
fan vad roligt. I sin podd här om veckan, och tänkte jag så här, ja, jag gjorde det. Mm. Kul. Det jag tog mig in. Ja. Nu är jag talpinnen till Thor. Ja, jag med. Nej, men du måste ju inte göra grejer hela tiden för att fortfarande vara igång. Man så är ju igång tills man säger att man slutar. Sen behöver du inte göra något. Och då kan man till och med också vara igång och så gör man comeback fast med den man planerar. Ja, exakt. Men är ni, alltså brinner ni för alltså sommarturné? Alltså ni, tycker ni att det är så jävla kul? Eller har ni blivit det är så? Skit. Ja, jag skulle säga att sommarturné är det roligaste i livet. Mm. Typ. Ah, festival. Men det verkar ju så jävla roligt. Fan vad kul. Varför har inte vi ett band och bara åker på turné på Summer On? Men ni är välkomna att följa med på någon. Eller om vi körde ju Västerås City Festival sist. Det var inte där va? Nej, men det var ju samtidigt som Lollapalooza. Ja, vi åkte ju dit och festade sen efter. Jaha, Peter. Nej. Ja, men för jag har ju sagt det. Jag har ju tjatat och sagt, varför åker ni aldrig till Västerås? Ja, och det var vår första spelning i Västerås. Hur var den då? Den var galen faktiskt. Var den det? Vi lade upp klipp från det. Hur galen var den? Det var helt vi ser på YouTube. Ja, vi kan lägga in ett litet snabbt klipp här. Ja, verkligen. Kör. Ja, men nej, det var Lollapalooza. Men ni gör ju turné. Men alltså, vi... Sommar ja, kanske vi inte gör. Men, alltså, men vi vill ju festival. När man hör turné, då tänker man så här, sommarturné, då tänker ni att vi är på en buss hela sommaren. Nej. Vi gör ju exakt som ni, bara att vi åker till festivaler då. Ni kör ju era shower, du är ju på turné. Ja, men ni får ju möta så, alltså, sommarfolket. Alltså, det är de härligaste. Ja, alltså, när folk är så sommar, varmt, lite fylla, man har liksom på sig... Såg ni vår live på det båsta? Var ni där? Nej, nej, men det var tidigt. Då var jag lite bakis. Varför var den så jävla tidig? Ja, men det var ju... Dra folk tidigt till. Den har ju vi råkat ut för också. Nej, men vi var ju så otroligt och ja, det var vi. Och så oförberedda. Ja. Och sen skulle Loam komma upp och sjunga och han kom aldrig. Sent, så vi satt där och bara så här, är Loam här nu? Vilken miss av honom. Men vadå, han kom inte överhuvudtaget? Jo, men han kom till sen, alltså typ 40 minuter sent. Ja, Så vi satt och hade frågestund i 45 minuter. Ja, nej, men folk gick, alltså det var helt sinnessjukt. De tyckte det var konstigt att vi satt och drack vatten, för de trodde att vi skulle komma packade, men vi hade ju... Alltså du hade ju haft typ en ångestattack innan. Ja, alltså jag satt skrek, grät av ångest. Det var liksom, vi mådde så extremt dåligt. Vi hade ju bajsat på några timmar innan i vårt badrum där vår projektledare på den fick släpa ut mig. Jag hade spytt och sprungit runt naken. Alltså det här med ärlighet är ju det som du bajsade. Jag bajsade på, alltså jag spydde så hårt att det bara... Nej, för det kom bajs. Det var så full. Och vår projektledare på den fick dra ur mig i mitt sovrum och bara daska av med bajset och lägga mig i sängen. Ja. Och sen skulle vi ha livepodd några timmar sedan. Och jag spydde. Ja, du sprang runt. Alltså, du sprang runt naken i vårt hem. Alltså det var så här, ja men jag glömde, ja det var liksom våra kompisar. Och vår kompisar bryta sig in hos Linn Ahlborg. Ja just det, då trodde att hon bodde och där Linn Ahlborg bodde. Och Linn var så, nej du bor inte här. Hon sa, jo jag bor här. Oh, ja, Hannes hoppade upp på hennes balkong. Ja, eller hon sa, nej men det var, nej men den festivalen var, vi var inte, och vi hade också hyrt en buss. Så vi åkte alltså 10 pers alltså i en sån för såna, buss för, alltså för 50 400 personer. Ja. Kul. Mm. Med sådana sängar i och sånt. Nej, en alltså vanlig buss. Alltså en sån, du åker till en flygbuss. Ja, exakt. Nej, inte nightliner. Alltså literally en vanlig buss. En vanlig vi buss från en bussbolag. Vi borde göra en show ihop. Ja. Så åker vi nightline. Och så gör vi det som man tror att turné är. Vi är på nightlinen hela tiden. Och sen så sjunger vi första gången ner på här. Första är bara jag tror det. Men ska vi köra? Ja, innan för att fråga bara, sista frågan här bara, för ni förbereder inte heller för podden, för du sa förberedelse där i Båstad och så där, och ni brukar ju inte förbereda, precis som vi satt och bara snackar kanske, och som ni sa sen, kanske lite anteckningar om man kommer på det där, kan man inte prata om. Det är exakt som vi gör också. Men eftersom ni har så många lyssnare och ni har så här rolig podd, känner ni ibland om ni inte har något att det är lite press att komma på någon smaskig story? Alltså, igår poddade vi och ingen av oss hade en anteckning i telefon. Men jag hade faktiskt 5 anteckningar. Hade du? Ja, alltså, varför tog du inte upp dem? Jo, men kriget. Jaha. Och så Love is Blind var också en anteckning. Men sen hade jag några anteckningar som jag inte tog. Ja, men då... Så, Vi känner aldrig så här, vi har inget idag, så måste man så här... Men alltså, för några veckor sedan att vi pratade i 40 minuter om hattar. Alltså det är på den nivån. Det är skitskönt ju. Ja. Ja, det är så det ska Jag tänker att vi ska göra så när vi kör livepodd. Att vi säger det redan så att de vet vad de köper biljett till. Men alltså, är livepodden den i februari? Nej, det är en annan vi ska göra sen. Mm. Så att vi tänkte så här, avsnitt 50 typ. Då kör vi en liten livepodd. Det blir inte Globen som sagt. Nej. Det blir, vart blir det då? Vi har en, det vill vi inte avslöja. Men intimt.
Men okay. Då tänkte vi att varför vi går bara dit och gör exakt som vanligt. Mm. Mm. Fabulous. Och sen kan vi ju festa lite med grabbarna och tjejerna efteråt. Och ni har verkligen grabbpublik. Mest grabbar. Det är faktiskt inte riktigt sant. Nej. Men det känns som alla klipp ni lägger upp som delar när folk sitter och gör men vi har ju otroligt mycket grabbar. Ja. Men vi har också tjejer. Ja, jag är tjej. Jag är fan. Ja, men så 40-60 på Spotify. Är det så? Jaha! Jävlar! Men sen däremot, så när jag gjorde mina shower eller har gjort dem, så är det, då är det väldigt mycket killar. Men det är också för att jag har väldigt mycket killar som följer mig på Instagram, och det är där jag har sålt mina biljetter. Och sen så märker jag att de tjejerna som kommer tycker att det är ungefär som när vi säljer merch, då är det kanske 70% killar som köper. Ja. Och sen tjejer som kanske köper till sin kille. Vad har ni för merch? Kan inte vi få merch? Jo, men så här. Vi har en liten överraskning sen. Men nu gör vi så här. What? Nu ska vi först göra det vi alltid gör i podden när vi har gäster. Mm. Och det är att presentera Frasses fråga. Okay. Frasses fråga. Du kan ju visa den på mobilen. Vad ska jag visa? Ja. Det var roligt. Ja, Frasse King har skickat en... King har en fråga han har ställt till er. Och jag har inte hört den än. Nej. Vet han att den är till oss? Eller är det... Okay, vet han vem jag är? Ja. Ja, men... Absolut. Jag vet. De har förklarat. Det är bögen och lesbianen som right. Ja. Okej, gud vad spännande. Yeah. Gud, jag såg det. Tjena Johanna och Elin. Här kommer min första fråga. Vad skulle ni göra om ni inte jobbar med podd och show och sociala medier? Det skulle vara intressant att veta. Vad ni skulle ha gjort om ni inte skulle ha varit med. Ha det bäst. Ni är grymma på det ni gör. Tja. Hej då, Frasse. Cool. Ja, bra fråga. Ja. Verkligen bra. Jättebra. Min är väldigt snabb. Jag hade jobbat på ICA Maxi. Jag hade jobbat som polis. Alltså utredare. Det eller, jag ska ju börja plugga kriminologi. Gör så. Det är som tur. Man gör det. Man vill utmana hjärnan ändå. Är det sant? Kriminologi. Var det kul? Det är askul. Jag rekommenderar det verkligen. Fan vad roligt. Jag till livets ände. Ja, men det vill jag göra. Men annars, jag hade annars också velat, alltså jag... Bara lite grejer. Nej, men jag hade också velat jobba som läkare. Men jag har för dåliga betyg. Det kan man ju plugga upp. Ju. Jo, men det kommer du har sådana stora drömmar. Jag hade varit så coolt att göra, alltså göra något på riktigt liksom. Det var coolt. Ja, men för så rädda ett liv. Men du räddar alltså väl liv med din... Ja, du räddar liv med din... Ja, men förstå att någon kommer in. Du kan jobba som sjukhusclown. Hjärtat håller på och liksom lägger av. Men då hade vi inte vi ha får en donator. Till fixar. Vad skulle du göra då? Hej. Va? Men... Vad menar du? Inne i operation, man blir liksom bästa hjärtkirurgen. Jag berättade en bajshistoria igår och du höll på att spy. Ja, men jag vill inte hålla på med en bajs. Jo, men tänk att du kommer in en nerbajsad hemlös typ. Och så men om man är liksom kirurg så får man inte... Då får du se bajs, kan jag säga. Ja, men då, det är om man är allmän kirurg. Ja, men jag kan specialisera. Vad vill du ha för någon speciell kredare? Antingen alltså hjärtkirurg eller liksom... Press. Ja, verkligen, eller liksom hjärna. Fattar vad sjukt här inne. Det är massa saker där och där sitter alla minnen. Jag kollar så mycket på Grey's Anatomy så jag blir så... Och kommer man åt lite? Jävla... Då kan personligheten ändras. Ja, exakt. Personligheten eller att man får... Ja, men förstå om man blir världens bästa. Men utredare då. Hade jag velat bli. Jo, men jo. Jag sadlar om när jag är 40 har jag tänkt. 35 kanske. Men okej. Bra svar på Frasses fantastiska fråga. Tack Frasse. Sjung. Men hörni, ni frågade om merch där. Det kan ni få, men vi har ett problem. Det är att vi hade en låda med merch. Vi hittade inte den, va? Den har försvunnit här på Sprays kontor. På Splash. Jag tycker att present är otroligt viktigt. Jaha. Så jag har förberett en present. Och men du har förberett så mycket. Men det här var det bästa. Presenten är lite utifrån att vi har inte fått så mycket sponsorer än till våran podd. Okej. Okay. Så att budgeten på presenten ligger därefter. Ja. Jag tänkte att nytta är ju bra då. För ofta som man köper presenter och sånt där så kan det vara någonting man inte behöver. Men jag har ju kommit på en grej som är jävligt bra. Ja. Här. Är det här? Varsin vanish.
Åh, nej! Nej, men vad... Men gud, vad bra! Skämtar du? Jag älskar världen! Jättebra! Det kan man få bort alltså, bajs. Jättebra! Om man har såhär fin... Alltså, vet du hur glad min kille kommer bli? Han är städgalen. Älskar sånt här. Vilken vanish är det? Alltså, det är vanish också i action. Multistain. Snyggt! Bra! Det funkar bra. Men gud, vi har ju ingen present till er. Nej, men ni är gästerna. Men ni kan väl... Ja, men ni kan få någon. Ni är vår present. Ja, alltså Natura. Ja, av Edvin. Ja. Men det tyckte jag... Det där kan man ju gud, komma vad bra! Tack alltså, snälla! Alltså man kan ta stains, men också jag ser toaletten typ. Alltså, det allt möjligt. Men, allt. Oil and grease. Bort. Men gud vad underbart. Tack snälla. Mm. Är ni sponsrade? Nej. Vi är men nu kanske vi får den här. Men ska jag gå och kolla den där boxen? Eller... Kolla om vi hittar den jävla boxen. Vi kanske hittar den nu. I sådana fall har vi ju merch. Men vi blir så glada. Tack snälla. Fortsätt filma. Tack. Filma på. Ja. Gud vad roligt. Tack snälla. Jag kan ju också scrolla igenom här. Så jag har ju förberett ungefär 58 frågor. Och du har så jävla långa ben, Johan. Det är helt sjukt. Men du har längre ben än överkropp. Är det svårt att hitta byxor? Ja. Vart har nej, du köpt dina? Byxor är svårt. Däremot har jag svårt med jackor. Vi kort i ryggen. Ja. Väldigt fina. Vad var dina byxor från, sa du? Hur lång är du? Jag är som 1,83 kanske. Ja. Krill är 1,82. När köpte du dem? Man får inte handla på Zara längre. Får man inte? Nej. Jag tror att jag köpte dem i början av hösten. Ja. Är det cancel? Ja, men vi kan ta det off cam. Ah. Vi ska ta mycket off cam. De är lite i blåsvärdet hela tiden, känns det. Robert Gustafsson. Ja, ja. Men de var väldigt fina. Jag hade velat att min kille skulle ha såna där. Men han är så lång, så det är svårt att hitta byxor. Det var asnice, för jag testade ett par, så var de bra. Så tog jag bara 4 färger. Ja, smart. Men gud vad smart. Det är asnice när man hittar det och det funkar. Nej. Okay. Men Edvin, den där melloklippen där. Jag tyckte det var kul när du hade tips om strumpbyxorna. Ja, men det är sånt jävla knep. Och det var kul när du körde med gynning också. Mm, det var skitkul. Gynning är jävligt rolig faktiskt. Sprutade du ut? Nej, det luktar. Det luktar. Ja. Jag skulle bara scrolla igenom här och se om det var någonting jag hade missat av mina... Vad är största rädsla? Jag hade en fråga, men... Kör du. Kör! Vi har inte... Gud, vad roligt! Nu har du chansen, Tor. Kör! Ja, nu jävlar. Kom igen nu, Tor. Okej. Finns det något att fråga till du? Hon har chansen. Ja, men det här har jag verkligen plockat upp och undrat. Det är väl mest till dig kanske, Johanna, men kanske är vi också. Ja, men jag sitter väl här med min oxy-action. Ja. Kör. Nej, men du är snackat om att du dras till andra sidan. Alltså andar och spöken. Och vi är ju, kanske inte lika mycket Johan, men jag och Krille i alla fall är väl väldigt stora fans av det. Även om vi kanske inte har haft någon... Då är någon... inte jag. Ja, men du gillar väl inte spöken och sånt? Ja, men filmer och sånt. Men vadå, jag är ju jättemycket med det här med healing och sånt. Ja, men det är ju inte... Nej, men det är fan inte så. Det är en annan grej. Det är inte det vi snackar. Jag är så. Det är ju jag är på. Du har gjort healing. Ja. Men du går otroligt bra. Seanser, har du sagt innan. Ja, och medium. Jag vet inte exakt vad det är... innebär. Nej. Men jag undrar, har du haft någon sån andlig upplevelse från andra sidan kanske som fått dig att göra? Alltså, hur menar jag? Har du gått till typ en spådam som har sagt någonting som sen hänt? Har du varit med om det på det sättet? Alltså, både ja och nej. Alltså, varför jag egentligen älskar att gå till spådamer och medium och gå på seanser och sånt där är för att jag är så himla rädd för typ döden. Alltså jag är så rädd att det blir svart. Alltså jag vägrar acceptera att man dör och så blir svart. Så att av att det är typ lite så här terapigrej. Av att så här, om jag går till typ ett medium som då berättar saker typ så här, om folk i min närhet som har dött och sånt där. Som jag vet och det här går inte att så här googla fram eller så. Så blir det sån trygghet för mig att okej, men det blir inte bara... Det är inte bara svart. Alltså det finns typ någonting mer av det. Okej, de kan berätta om en person som de inte känner till. Precis, ja men så här små grejer som typ så här... Som är omöjligt att den har listat ut. Alltså typ så här saker som typ så här min... Det var typ någon gång de berättade om typ min pappa hade ett par tofflor jättelänge. Alltså så här... som han liksom vägrade slänga, som han liksom hade konstant. Och då så var det så att medium så berättade de då om att för min farfar är död.
Och så pratade han om de här typ tofflorna och så beskrev dem och typ så här, vart han brukar ha dem och så där, och bara, så han måste kasta dem där typ så här, nu är de liksom han, de är liksom förstörda, han kan inte gå med dem. Alltså, nu sitter du och mediumet säger det. Precis. Ah. Alltså så ja, men du hatar ju sånt där. Nej, men mycket såna saker som det är som klart. Ja, men så här, och berättade typ så här, men så att han liksom säger, gör vissa saker som alltså exempelvis på typ toaletten typ, så brukar han alltid så här, han drar åt jättehårt och så alltså, drar upp handtaget så här, och sen alltså, så här, för det är ett speciellt typ lås på den toaletten som är hemma. Mm. Och att han var så här, det är så, då berättade då det här mediumet då att min farfar var så här, det är så otroligt irriterande när han gör det varje gång. Alltså det låter ja, så det mycket. Är jävligt skönt. Alltså ja, mycket såna saker då. Som jag var så här, men det här går inte, alltså det är klart det går att gissa sig till det, men det är också speciellt när man vet en specifik sak hemma typ hos mina föräldrar som så här, som jag vet om typ. Ja, det är omöjligt att gissa egentligen. Men och sen har jag upplevt alltså jättemycket i mina föräldrars hus, alltså så här, saker som alltså dörrar öppnas och stängs, alltså så här, köksluckor som har stått alltså bara så här, skjutits upp typ så här. Blir du rädd då eller känner du att det är lite coolt? Både och. Okay. Alltså jag dels så blir jag ju lite skraj, men samtidigt så känner jag att det här måste ändå vara någon bra, alltså jag tror inte att det är någon dålig energi typ. Nej. Mm. Och typ så här, ja men bollar som har så här studsat, alltså så här, som bara liksom rullat och studsat på nedervåningen som man liksom, för det är ganska mitt rum låg på övervåningen och min syras på nedvåningen, alltså precis liksom över under varandra. Så man, och det var ett så här jättedåligt ljudisolering så man hörde liksom allt. Så där liksom kunde jag höra grejer som hände, och hon har inte bott hemma liksom, alltså på då liksom. Okay. Mm. Ja, men mycket sådana saker. Som, men jag vet inte om det är någonting att jag vill så himla gärna tro på det så att jag ser det. Hjärnan kan ju spela en sprätt. Ja, men jag tror att det är mest är typ en sån trygghetsgrej att jag är så här. Okej, men det blir inte bara svart. Alltså jag förstår typ inte hur folk kan leva med den tanken. Att så här, man dör och så är det slut. Typ. Mm. För då känns det här, men varför lever vi då? Ja, men det blir då jättespännande det här så jävla att se. Ja. Mm. Jag är inte så rädd för att dö, för det blir ju kul att se vad som händer. Att se vad som händer. Jaha. Ja, vi blir ju lättare. Ja. När du dör så blir det så kul som möjligt. Ja. Ja, men när går man ner i vikt när man dör? Ja. Alltså, can't wait. Oh my god. Alltså, finally, my life is saved. Allting bara rinner ut. Ja. Nej, men jag tror att det är något annat. Alltså, jag tror att man har mätt på en supervåg att precis när en människa går bort så blir den något gram lättare. För det är själen. För att det skulle vara någonting. Ja. Äntligen får du ha men det är väl jätteviktigt. Jag tror... Ja, men bra. Eller bra. Det rinner väl bajs ut i kroppen och allting? Ja, det kan ju. Det är alltså, mycket vitt. Jag käkar. Men så är det när man föder barn också. Ja, det är Jag upptäckte att... Ingen av er pratar vidare om det. Mm. Ja, det är skönt att det var en trygghet ändå, om inte någon rädsla. Mm. Ja, verkligen. Ja. Det blir så som fint. Lite terapigrej typ. Att man blir... Ja. Jag upptäckte att jag hade tre frågor som jag inte hunnit komma in på. Kör tjejen. När vi ändå sitter här. Ja. Jag pissar på. Först och främst så vill jag bara nämna att Edvin, din mamma är operasångerska. Ja! Det är jättehäftigt. Ja, det jag. Och du har varit med på scen och showat. Men det har du pratat om med andra så då kan ni ju kolla på det. Kan du sjunga? Jag vill bara säga att jag har gjort det. Jo, du kan inte sjunga. Men... Ja, men det finns ju sångtalang hos båda er där. Liksom. Det är ju kul. Mm. Ni har ju the full package, som man säger så, för show. Det är bra. Mm. Jag skulle bara säga det. Men det var ingen fråga egentligen. Jag vill nämna att jag har gjort research här. Ja. Det är så snyggt. Men det här kunde jag faktiskt inte hitta någonstans. Det kanske var dåligt researchat. Men när och hur hängde ni två första gången? Det kanske ni har sagt i podden, men jag har inte lyssnat på varje avsnitt. Ja, men det har vi ju. Det var ju faktiskt var det Paul Ströbeck. Ja. Okej, ja, det var igen. Ja. Så när var det? Ja, men ni var väl också på Ent, var det inte det? Jo. Ja. Mm. Det var då ni träffades. Ja, för Paul gjorde en grej med Johanna på Ent och jag kom dit och hängde typ. Ja. Och sen så blev ni bästisar. Fan vad kul. Mm. Fast det dröjde många år innan vi började hänga på riktigt. Ja, vi festade mest. Ja, och sen började vi typ på riktigt hänga sätt. Som vi gör nu när vi började podda. Ja. Helt ärligt. Mm. Ja. Okay. Yeah. Det är ett bra sätt att lära känna varandra. Verkligen. Mm, gud, det är väldigt kul att festa. Det är så kul. Jätteroligt. Speciellt när man börjar bli lite äldre, man börjar hitta hur man ska festa. Ja. På bästa sätt. Jag tycker tvärtom. Jag tycker att det är fruktansvärt tråkigt att festa nu.
Jaha, men alltså, men du kan ju välja det roligaste sättet att festa nu, för nu vet du jo, vad du vill ha. Mm. Men det är så tråkigt, alltså utelivet är ju så tråkigt. Ja, men festlig middag kan ju vara fest. Mm. Ja, det är trevligt. Det är ja, men det gillar man ju. Men att gå ut på klubb är ju... Ja, ja, men man ifrågasätter ju varje gång. Ja, ja, varför är jag här? Men det är inte bara det som är fest, det är det jag menar. Man hittar sitt sätt och tycker att fest är kul och så gör man det. Det är som är allt i livet. Man hittar vad man trivs med och så gör man det. Man blir expert. Det är roligast. Gud vad kul. Att dricka bärs på liksom. Men alltså flying Bishop horse Arbs. Typ. Ja. Det är så jävla ja, men det man trivs med, men fest är ju ett väldigt stort begrepp tycker jag. Ja, ja verkligen. Men du har Mellokväll är ju fest. Ja, jättemycket. När tog du hål i örat? Det var, jag har gjort det, jag ska berätta, jag har gjort det två gånger nu. Jag är fortfarande inte nöjd med positionen, så nu ska jag göra en tredje gång. Men det är inte nyligen? Ja, jag gjorde det, första gången gjorde det inför förra, eller i höstas. Mm, mm. Och sen så bara, vad fan, jag kan inte störa mig, den sitter lite fel. Ja. Så att jag gjorde om, så lät det växa ihop. Ja. Och jag märkte också att örhängesbransch, eller så här, det är en väldigt slarvig bransch. Ja. De har liksom ingen koll, alla säger alltså, olika om hur länge man ska göra hålet. Men går du att ta med pistol eller gick till så bra ställe. Ja, tatueringsstudio. På fel ställe. Jag, hade ju, jag var jätteorolig för jag är väldigt så här, vad fan. Sitter på fel ställe, det stör mig på. Mm. Så då gjorde jag om det och så nu ska jag göra om det igen. Kan du rita en prick? Där jo, det har jag gjort. Jag har gjort. Okay. Och ändå blir jag inte nöjd. Har du och jag tänker så här, man ska ha ett hål. Men fan om du har tre, då kan du ha som Nordman. Ja. Men om man har hål, alltså ett fel ställe på hål, det känns så här, då kan jag lika gärna. Men vart vill du ha det då? Jag vill bara att det ska sitta perfekt i örat. Fabulous. Ja. Jag stör mig bara att det är lite för långt dit, lite för långt dit. Och nu, mellan de två. Men, sista frågan då, ni har ju det här med pengar och skit, det har ju alla frågat om. Det är väldigt kul, väldigt många är väldigt intresserade av hur mycket ni tjänar och sånt där och pratar om så här, era kläder och sånt, det har ju vi också gjort. Mm. Svårt att komma ifrån, men man ser ju att ni har blivit rikare. Ja, så alltså vi har blivit snyggare. Mm. Ja, med materialen och det är liksom så här, skinn, det sa vi. Men vad skulle ni säga är det roligaste ni har köpt för pengarna? Ja, men jag skulle nog säga att alltså för mig, fast det är inte en grej. Alltså när vi var i Åre senast, det var liksom mer roligt att jag spenderat mina pengar på för oss alla. En hela resan typ. Ja, exakt. Du bjöd alla. Ja. Fan vad kul. Inte det vill man ju göra på flyget. Nej. Men på allt annat. Det var det jag trodde. Du bjöd också på en fin grej där. För gjorde jag? Ja, du betalade en grej. Vadå? Du tog någon middag tror jag. Det var gulligt. Ja, tack. Det var jätteroligt. Men det var det roligaste jag har lagt, men alltså, lagt pengar på. Mm. Nej, men jag vet inte, alltså, såhär, ja, men en lägenhet. Men hur kul är det? Ja, men lägenhet, ja, absolut. Alltså, min lägenhet älskar jag ju. Businessbiljetter med flyg i. Ja, det blir en helt annan resa. Ja, men det är inte... ju fram emot resan. Alltså, det är ju, ja, men, ja, flyget alltså. Ja, exakt. Jag skulle typ bara säga att det roligaste är att typ såhär, man kan alltså bjuda sina vänner på så här middagar, utekvällar och resor. Alltså, så här, det är ju väldigt lyxigt att, så här, att kunna så här, ja, men, göra det. Eller typ så här, ja, men, kunna skämma bort typ så här, med min syrra. Typ. Alltså, sådana grejer. Att, så här, det är det som är det härliga. Att man liksom kan ge utan att känna att så här, fan vad jobbigt det här känns. Alltså så. Ja, men det håller man med om. Även om vi inte är lika rika. Ja. Så att det är väl typ det som är kul. Alltså verkligen. Alltså det bästa. Och ni har inte börjat tänka mer på pengar. För jag märker det ibland så här, folk som är, ibland undrar man så här, vi kan ju säga namn efteråt, men typ så här, man hör om folk som gör så här, alla så jävla skitgig bara för att tjäna till och med de här småpengarna. Man in med mer pengar. Pengarna ska in. Men jag är ju alltså, jag är ju rädd för pengar. Alltså min pappa är ekonom. Okay. Så att jag har ju vuxit upp med att så här, spendera inte pengar du inte har. Alltså, så att jag är ju alltså livrädd för att... Alltså, och du jagar inte gagen. Nej. Nej, absolut. Men jag tror att det är liksom mer att jag är så här... Jag tänker så mycket på sen. Alltså typ så här, sen när man vill köpa hus, och sen när man vill kanske typ så här, om man får barn, man vill liksom, alltså det är ju så jävla mycket pengar som går åt. Edvin, du är mer här och nu då? Nej, men jag vet absolut. Men jag sen drar iväg. Ja. Alltså när jag väl står hos vår stylist så är jag så men släng ner den där också. Alltså så. Den var ju fin. Alltså så. Ja. Men sen också är jag, alltså min, nu som imorgon till exempel ska jag filma en musikvideo till en ny låt som jag ska släppa. Ska vi göra en ny låt? Nu har du inte jobbat med oss igen.
Men då är jag kanske också lite vårdslös där, att då försöker min agent vara så, nej men för att det är ingen annan som betalar för det, så jag måste liksom betala för det själv. Och då kanske jag läser, men jo men vi slår på stora trumman och vi tar in det där och där, och då är det lite så, jo men nej men gör inte det. Du borde rida in på en elefant. Ja men då känner jag så, nej, om jag väl gör någonting så kan jag väl göra det bra. Ja men där är vi väldigt mycket i våra projekt, att gärna, alltså att det kostar mer än att man drar in på det för man bara vill tjäna massa pengar på det. Ja, men typ såhär, Ursäkta Live var ju svindyrt att göra. Ja. Men alltså, vilken sa du? Ursäkta Live. Tänk om ni hade gjort den såhär tråkig med liten scen. Precis. Ja, exakt. Då hade vi kunnat tjäna hur mycket pengar som helst på den. Ja. Men nu var det så, asdyr scen, asdyra liksom dansare. Alltså allt var ju pissdyrt. Ja. Men då var vi såhär, det är viktigare att folk går och tycker och att det är bra. Och får en kväll för livet. Än att vi tjänar massa pengar. Just det, Beast är väl en förebildare också på ett sätt. Alltså han verkar ju spendera hur mycket som helst. Oh, herregud. Ja. Det är kul ju. Ja. Det är jättekul. Det var ju likt riktiga Squid Game när han var så. Ja, gud ja. Sen klipper han väldigt fort. Ja. Ja, så långa videor. Det är så långa videos. Jag orkar inte vara klart. Alltså, så här, jag ska lägga en kista i 7 dagar. Mm. Alltså då är man så. Nej men det här, alltså vissa grejer känns så. Han gjorde ju nu när det var en explosion. Någon kille som skulle ha pengar, som skulle skydda sina pengar. Så han så, det här är den största explosionen som någonsin har gjorts på YouTube. Typ. Så han bara köpt massa. Men det är ju kul att han liksom kan satsar. Bomber, ja, typ. Alltså granater. Ja, men, alltså, ett och annat. Ja. Okay. Man är ju väl bort väldigt mycket. Typ. Och jag hörde att du slarvar med lite räkningar och sånt ibland så det blir inkasso, men du råkar inte bry dig för du kan, det blir lite extra. Jag håller med 100%. Ja, men vad ska man göra? Men jag vet inte. Alltså, vissa grejer på Kivra och vissa på Autogiro och vissa är papper. Ta bort papper. Ja. Men jag vet inte hur saker... Alltså, kan de inte ta bort papper? Men senast nu fick det sms då från Alektum att min inkasso har gått ut. Men Edvin! Ja, på fucking Max. Max? Alltså jag tog ett Max-köp på Klarna. Ja, Klarna är livsfarligt. Ja, och så gick det till Alektum. Mm. Fruktansvärt. Klarna är ju... Jo, men vi betalar ju. Jo, får inte men Klarna är läskigt, för att de vill ju att man typ ska... För att till exempel om man... Jag vill ibland gå in på den där jäveln och så bara, jag kan ju betala det här nu, så måste jag vänta. Det är för att de vill att jag ska glömma. Men du kan ju också göra direkt via Klarna. Dra från... Alltså det, så har jag, det går ju så nu. Fort som man behöver inte göra det. Ja, man väl köper. Men om man väl har tryckt fel i någon jävla app så börjar det samlas upp där. Och så, ja, men då kan jag väl betala det här nu. Och då bara, nu måste jag vänta till det här datumet. Bara, det är bara för att jag ska glömma. Så ja. Men, jag har, men det är ju riktigt, usch, det är ju, papper. Men vad ska man göra? Och kreditkort, livsfarligt. Ja, usch, jag har ju successivt. Ja, men det, man ska inte ha... Jag vet, och det första jag gjorde när vi började sända pengar var att jag betalade av min kreditkortsskuld. Sen gick det 1 år. Så var jag tillbaka igen. Skönt. Ja, men jag får ju panik. Eller inte skönt. Men det är fruktansvärt. Alltså, usch, jag insåg att om jag betalar av i den här takten nu, som jag betalar av nu, så tar det 25 år att betala av den skulden. Men du kan betala du kan av den. Jo. Men, gör du det? Va? Ska du betala av den bara en gång? Nej, men vi får se. Men det får du ju använda utdelningen till. Nej, men den har jag använt henne, kan jag säga. Har du tagit ut den redan? Nej, men nu pratar vi inte om mina privatpratar finanser. Men det var mina sista frågor. Ja. Tack för att ni var här så länge. Tack för, men tack för att du fick komma. Så det kul. Fabulous. Hoppas det blir bra. Ja. Mycket visningar. Mycket vi har suttit som två potatisar. Ja, men vi... Fan vad synd. Är det varma? Det blir bra. Ja. Vi tar oss för kläder. Usch, vad äckligt. Ja, verkligen är verkligen som Martin Timmel. Nu är det bra. Ja, nu är det bra. Obehagligt. Ja. Nej, men tack verkligen för att ni ställde upp. Vi och jag fick sms där om merchen. De säger att boxen där vi har det är någonstans här, men de vet inte var. Vi kanske får skicka det så klassiskt. Det är skickat. Eller så kommer vi att lämna och plinga på som bud. Mm. Ja, eller 9:e. Ja. Ja. Då ska vi ha merch också. Hur mår ni nu? Ja. De här är grymma alltså. Ja. De här gör sitt jobb och är glada. Ja, och fakturerar. Ja, men det är helt perfekt. Men det tycker man ju om med folk som gör. Ja. Grymt. Nu måste jag kissa. Okay. Du vet du. Men nu är det bara du och jag. Ja, vi kör lite. Gud, vad mysigt. Fortsätt filma här. Men säger vi inte hej då? Edvin, den här mellokvällen nu på riktigt. Ja. Vi måste ju lösa det. Är det, är det någon lördag du är närmare Stockholm? Jag ska kika ett ögonblick. För jag tycker det skulle vara jättekul. Då skulle jag ju kunna kolla din show. Ja, exakt. Och sen sparar så, vi mello. Ja. Och så ser vi mello efter. Alltså 24 är jag i Uppsala. Men då är jag ju... Ja. Men då... Ja. Oh, det är väl nej, men, ja. Ja. Då kan jag ju bara ta bilen. Ja. Och, ja. Får jag åka med då? Ja, men du är ju där redan. Men vad ska vi prata om? Mello, det är det jag menar. Vi kommer men ha så att du är så, men alltså jag blir så imponerad över att du har sett MJ live. Ja, 97.
Det är för mig i Göteborg. Fantastiskt. Och jag minns det trots att jag var 8. I Göteborg? Yes. Det är så fett att det du gjort det. Det var så jävla häftigt alltså. Det är du väldigt ensam om. Jag kollar klipp från det hela tiden. Ja. Det är så jävla häftigt. Vilken turné var det? History. Så det var ju, nej. Då var han faktiskt som bäst. Oh my, det, ja. Då hade han gjort allting. Plus men det var att ju han hade gjort hela historieskivan. Turné. Den och var ju, en av mina favoritlådor all time, Blood on the Dance Floor, var släppt. Okay. Så han körde den. Åh, han oh my god. Fan vad fett. Kul. Jag och Edwin kör på lite här. Rulla här. Rulla. Står du och stampar hur mycket du vill. Nej men det var helt makalöst. Ja, ja, fan vad gåsigt. Mm. Så avis. Och Lady Gaga på Gröna Lund var det ju... Det är så då kände jag för första gången faktiskt att här kommer någon och vill göra Michael Jackson. Mm, ja, exakt. Precis. Upp genom en jävla box. Det var så... Men de turnéerna var så roliga tycker jag som hon gjorde. Ja. För hon gjorde ju så Energy in the Park. Hon var ju med i Sommarkrysset. Alltså det är helt sinnessjukt. Men att hon ändå, då tyckte jag om henne så mycket mer. Typ att hon var, det var liksom papier-maché. Men hon sa ju en jävligt rolig grej på scen på Grönlund. Mm. För hon hade ju bokat Grönlund. Hon hade ju kört typ Furuvik också. För det bokades innan det verkligen small. Så hade det verkligen precis så slagit så stort som det gjorde. Så sa hon på scen så här bara, this is the last fucking theme park. Ja, men så jävla så var det. Men hon är rolig också för att hon är ju en sån som vi pratar om. Att man håller igång varumärket och gör olika saker. Hon verkligen. Har inte velat göra samma grej liksom. Men hon är ju toktant. Alltså, hur det finns bättre. Saknar lite dock hit catchy låtarna. Ja. Som var då. Men det är ju hon, det är bra också att inte fortsätta försöka göra det. Utan göra annat. Men det riktigt att hon ska släppa ett rock. Att hennes nästa är ett rockalbum. Jaha. Kul. Men hon bara kör det hon känner för att göra. Ju, och det är det man ska göra. Hon är ju knäpp. Ja, men det är det man ska göra. Ja, såklart. Ja. Gör man vad publiken vill ha, då det blir det inget bra. That's why she's the artist. Ja, precis. Och lite näsbry. Jag och Edwin kör vidare lite här. Vi har porrat lite inne. Ja. Nej. Två bögar och två mickar. Ja. Men det här med att vara rädd för att vara gay. Mm. Är ju så här, jag brukar jämföra det med, det här kör jag nämligen i min show också, så det är därför jag egentligen inte borde säga det här. Men, jag jämför lite med om man inte gillar något, typ så här, folk som pillar bort champinjoner när de äter, för de inte tycker det är gott, eller typ inte gillar fisk och sånt där, det är många som inte gör det. Eller typ Krille, han gillar ju inte lök och vitlök på kebabben. Mm. Och varje gång han beställer så blir det ett jätteproblem om han får det ändå. Just det, ja. Så, men om Krille en dag upptäckte att han tyckte om... Ja, exakt. Så slipper han ju det problemet. Ja, och så ser jag det på sugarkuk. Ja. Alltså om jag upptäcker att så här, fan vad nice. Ja. Det är ju bra. Ja, men just att sugarkuk är ju jättenice. Ja, men en till sak jag gillar. Ja, ja. Det är väl inget... Nej, det är inget fel. Det borde man inte vara rädd för. Nej, liksom. Jättebra. Så ser jag på det. Ja. Sen så... Nej, men så att, det var att köra. Testa. Jag, ja, hör av dig när du gjort det. Du behöver inte vara med mig, men se till vad du tyckte. Ja. Tack snälla för att ni kom. Tack Edvin för att du kom förbi. Jävligt kul. Nu är jag faktiskt kissen.